Det har gått snart 4 år sedan det senaste riksdagsvalet. Om 25 dagar så är det val igen. Och fram till den 14 september så är det i praktiken jobb dygnet runt som gäller för partiledarna. De är ute efter att övertyga dig om att just de ska få din röst. Att just de är de som är bäst lämpade att styra Sverige de kommande 4 åren. Om en knapp halvtimme så inleds en av de viktigaste timmarna i den här valrörelsen för Kristdemokraternas ledare Göran Hägglund. Han kommer ta plats i stolen här bakom för att frågas ut av Anna Hedenmo och Mats Knutsson. Kvällens huvudperson är född i Degerfors. Han blev kristdemokrat i unga år, utbildad rörmokare som nu är 55 år gammal. Partiledare blev han 2004 då han tog över från Alf Svensson. Socialminister har Göran Hägglund varit sedan 2006. Och hans motto är: ingen ska hållas tillbaka och ingen ska lämnas efter. Varmt välkomna till valstudion där vi under 8 stycken partiledarutfrågningar, en duell och en slutdebatt kommer ge er alla förutsättningar ni behöver för att kunna ta till er politiken på bästa sätt inför valet den 14 september. I samtliga av de här programmen så kommer statsvetaren och vår politiska expert Katarina Barling att vara med. Hur är läget en sån här kväll? Tack, det är jättespännande. Det är nu du drar igång på riktigt känns det som, så det är roligt tycker jag. Hur viktig är den här kvällen för Kristdemokraterna och för Göran Hägglund? Alltså man tenderar... Det man kan visa är att den här typen av enskilda händelser har mycket sällan någon direkt betydelse. Indirekt kan det få det på sikt. Däremot är det viktigt för att mobilisera de egna, inge geist och känsla av engagemang i den egna partiorganisationen. Och det är klart att det också på marginalen, särskilt för ett parti som ligger nära 4-procentsspärren, så är det också viktigt. Då på, det kan vara marginella förskjutningar som kan komma att spela roll. Mm. I samtliga program kommer vi också att ha med oss 2 gäster som på ett eller annat sätt har anknytning till partiet i fråga. Idag välkommen hit Ebba Busch Thor och Elisabeth Sandlund. Ebba, du är kommunalråd i Uppsala, det yngsta kommunalrådet för Kristdemokraterna. Du var 2:a på EU-parlamentslistan för Kristdemokraterna. Har gjort en raketkarriär bara 27 år gammal. Tack och lov så blir jag ju äldre och nu kommer det yngre kristdemokrater i höst här. Mm. Vilka förväntningar har du på den här kvällen? Jag har stora förväntningar. Det är ju en unik möjlighet för Göran Hägglund och för Kristdemokraterna att lägga ut texten lite längre kring varför det är så viktigt att vi skapar förutsättningar för till exempel mer tid för barnen. Trots att vi har det bättre materiellt sett så måste det också finnas tid för relationerna i samhället. Läget är skakigt för Kristdemokraterna om man ser till opinionsmätningarna. Vilken fråga tror du skulle kunna lyfta partiet? Ja, hos oss internt är det inte särskilt skakigt. Jag som var väldigt engagerad i EU-valrörelsen fick ju ganska nära nu se att när det faktiskt blir skarpt läge på valdagen, då klarar vi av att prestera 6% i valresultatet. Så att vi är förhoppningsfulla inför den 14 september. Mm. Elisabeth, ledarskribent på tidningen Dagen. Vad tänker du inför en sån här kväll? Jo, nej, men jag tänker väl att det är en viktig kväll för de som är intresserade av Kristdemokraterna och vad de står för. Precis som Ebba säger, Göran Hägglund har chans att lägga ut texten. Så visst har det betydelse. Sen är det långt kvar till valdagen. Det kanske hade varit bättre att få komma lite närmare. Det kanske inte är så väldigt bra på att börja det här. Vad vet jag. Men det är klart att det är en viktig kväll, visst är det det. Och det gäller att han får fram de kärnfrågor han vill tala om. Och där är ju familjen och barnen en sån. Jag tror ju att äldrefrågorna är väldigt viktiga för Kristdemokraterna. Jag har faktiskt länge hävdat att Kristdemokraterna borde ha satsat på det istället för på barn och familj. Därför att barn och familj, det tycker alla är viktigt. Äldrefrågor berör väldigt många människor, inte minst kristdemokratiska väljare som ju tenderar att vara lite äldre. Så jag tror att det är väldigt bra att man nu i valmanifestet lyfter fram de äldre situationen också. Det kan vara en sån sak som tippar över. Mm. Ebba, för några år sedan ville du ta bort Göran Hägglund som partiledare och ersätta honom med Mats Odell. Hur viktig är partiledaren? Oerhört viktig, men sen är det så att en länk är aldrig starkare, eller en kedja är aldrig starkare än sin svagaste länk, och vi är många som ska till för en bra valrörelse. Det jag efterfrågade då var ett ännu mer lyhört ledarskap, och det tycker jag verkligen att vi har fått, och det här valresultatet nu i våras i EU-valet på nästan 6% tycker jag tydligt visar att vi har hämtat oss väl ifrån det, och Göran Hägglund har stakat ut vägen tydligt för de kommande åren.
Hägglund som givetvis själv är på plats också i väntan på utfrågningen. Han anlände för en dryg halvtimme sen till TV-huset och fick en behaglig promenad på röda mattan in hitåt. Annars har det ju varit en lite skakig och jobbig balansgång strax under 4%-spärren för Kristdemokraterna som ju riskerar att åka ur riksdagen vid valet. Göran Hägglund befinner sig nu här utanför och förbereder sig inför utfrågningen. Vad är det framförallt, Katarina, tror du, som Göran Hägglund riktar in sig på den här kvällen? Jag tänker på det Elisabeth nämnde här med äldrefrågor just. Alltså, äldre är ju en grupp där man fortfarande relativt sett är stark då. Samtidigt så är det en grupp där man har gått tillbaka väldigt mycket och där man då skulle kunna ha en potential att vinna åter. Och både då, jag tänker både äldre, men även de äldres föräldrar i och med att vi blir äldre och äldre. Alltså demensvården och anhörigvård och den typen av frågor skulle jag kunna tänka mig. Sen, om man bortser från det här med enskilda sakfrågor så är det intressant med Kristdemokraterna har ju möjligheten att fylla en ideologisk lucka kan man säga i svensk politik som är väldigt präglad av liberalismen, både till höger och vänster, medan konservatismen ligger mer lågt då. Kristdemokraterna är ett av få partier som har mer konservativ framtoning. Det är möjligt. Jag tycker i valmanifestet så ser man mycket konservativa drag. Man lyfter fram familjen, grupperna, civilsamhället. Så vi får se. Det skulle kunna vara något sånt som... Ja, det är ett ganska värderingsbaserat, eller väldigt värderingsbaserat valmanifest. Och det tycker jag är jättebra. Det är väl något som många har efterlyst, att man ska vara ännu tydligare med sina värderingar. Sen finns det ordet krist, är ju, alltså de kristna värderingarna, väldigt mycket av de här värderingarna är naturligtvis kristna. Alltihop är det, men man trycker ju inte särskilt på det. Det kanske de gamla kärnväljarna skulle ha önskat ännu mer av, att man verkligen är tydlig på den punkten. Men ja, det räcker ju inte bara att locka de gamla kärnväljarna, man måste också locka andra väljare. Vi återkommer till den problematiken om en liten stund. Då. Ni kanske undrar vilka det är som intar studion här bakom. Då är det några av dem som väl är Kristdemokraternas kärnväljare. Det är i varje fall folk inbjudna utav Kristdemokraterna för att vara på plats för att följa den här debatten. Möjligen var det några av dem som röstade på Kristdemokraterna också i valet för 4 år sedan. Då hamnade Kristdemokraterna på 5,6%. Men så har sedan dess ständigt legat under 4%-spärren om vi tittar på de Statistiska centralbyråns undersökningar som görs 2 gånger per år i maj och i november. Och alltså inte vid en enda mätning över 4%. Den senaste mätningen där alltså ifrån maj. De senaste dagarna har det kommit flera mätningar. De duggar ju tätt inför valet och då har Kristdemokraterna legat mellan 3,4 och 4,0% i de mätningarna. Katarina, hur oroliga behöver man vara i partiet? Ja, ska man se från den ljusa sidan så kan man ju säga att det är ju en sorts höghöjdsträning i att ligga och balansera där på 4%. Man är väl tränad i detta och det, när jag intervjuar Kristdemokrater är det de säger att jo, men vi är vana vid det här att mobilisera. Men det är klart, å andra sidan, det är dystert jämfört med alltså glansdagen under Alf Svensson som är mer än dubbelt så stor. Så det är klart att det är... Å andra sidan, det kanske är där jämviktspunkten ligger. Jag vet inte. Ebba, Kristdemokrat sedan länge, nu är du 27 år gammal och då är du ett undantag för att Kristdemokraterna har haft svårt att locka till sig unga väljare. Det syns i de här mätningarna från Statistiska centralbyrån där man kan bryta ner det i väljargrupper. Varför ser det ut så? För det första så vill jag understryka att Kristdemokraterna är ju ett kristdemokratiskt parti ideologiskt sett. Det är ju en egen ideologi som just kombinerar det här som jag upplever att många ändå efterfrågar och lite grann attraheras utav hos liberala partier, nämligen frihet att kunna bestämma över sitt eget liv, välja skola, barnomsorg, äldreomsorg. Men tydligt tar avstånd ifrån bara den här sköt dig själv och strunta i andra mentaliteten. Det ligger en stark betoning på ett socialt ansvar. Och det är en unik och viktig kombination som jag tror skulle kunna få större gehör i kommande val. Och jag som ung har varit aktiv i kommunpolitiken nu i 8 år i Uppsala ser att det finns ett väldigt stort gehör hos många unga, inte minst när det kommer till jämställdhetsfrågor, där debatten i Sverige just nu är att man ställer könen mot varandra, grupper i samhället ställs mot varandra och vi står för en annan människosyn som bedriver en människokamp och inte en könskamp där den ena måste tryckas bort för att den andra ska komma fram. Och det där är något då som du vill att Göran Hägglund ska trycka på ikväll, antar jag, för att locka fler väljare. För absolut. Kristdemokraterna behöver fler väljare, men som du var inne på Elisabeth så är det ju faktiskt faktum att man tappar bland sina kärnväljare. Det kunde vi berätta tidigare i rapport. Partiets kräftgång kring 4%-spärren har varit en följetong under hela mandatperioden. En anledning är att nu sviker även kärnväljarna. Det är verkligen för KD i det här valet att inte bara försöka
få stödröster och marginalväljargrupper, utan att också kärnväljarna håller man på att långsiktigt tappa, det vill säga de här kyrkofolket. Och man kan inte heller vara lika säker på stödrösterna? Nej, stödrösterna är osäkra, skulle jag tro, än det var förra gången, eftersom Moderaterna som har färre att bjuda på. Elisabeth, varför tappar Kristdemokraterna sina kärnväljare? Ja, det är en väldigt bra fråga och jag tror inte det finns något givet svar på det. Men det är ju alldeles tydligt att det är så. Vi har gjort lite undersökningar på kristna konferenser i sommar och frågat folk vad röstade du på i EU-valet var det i första hand. Och där ser man att Miljöpartiet växer påtagligt bland kristna väljare. Och då talar vi frikyrkoväljare, alltså sådana som åker på kristna konferenser på somrarna. Det verkar vara någon form av dragning till detta. Miljön är väldigt viktig för väldigt många kristna. Och den är ju inte oviktig för Kristdemokraterna heller. Men det kan vara så att ett parti som är ännu tydligare på den punkten attraherar. Det kan vara en förklaring. Sen finns det en besvikelse. Det gör det. Alltså, nu har Kristdemokraterna fått chansen att regera Sverige, vara med och regera Sverige i 8 år. Och flera av de här kärnfrågorna, de frågorna som är viktiga för kärnväljarna, har man upplevt i alla fall kärnväljarna inte gjort så mycket åt. En sån fråga handlar ju om till exempel de höga aborttalen i Sverige. Jag tror att hade man liksom kastat till kärnväljarna det lilla köttbenet att det här är ett problem. Det är inte så att vi ska ta bort den fria aborten, men vi måste åtminstone försöka ta reda på varför siffrorna är så mycket högre i Sverige än i andra jämförbara länder. Så det är ett exempel på en fråga som man hade sagt ja. Där känner vi igen gamla KD på något vis, gamla KDS. Vad säger du, Ebba? Ja. Är det här en fråga som man inte riktigt vågar ta inom partiet? Jo då, och tittar man på antalet oönskade graviditeter så sjunker de i Sverige nu, vilket är glädjande. Men jag skulle vilja börja med att understryka att det antalet så kallade kärnväljare försvinner ju mer och mer i svensk politik och i svenska partier generellt sett. 1 miljon väljare, och då har vi 9 miljoner invånare i Sverige, bestämmer sig sista veckan sannolikt. Och jag kan absolut prata opinionssiffror, men jag pratar hellre politik. Jag tycker att KD gång på gång i alla val har visat sedan vi kom in i riksdagen att vi har dåliga opinionssiffror mellan valen. På valdagen levererar vi alltid över. Så här lät det i hela EU-valet och på valdagen så levererade vi. Och nu är vi redo att leverera minskade barngrupper i förskolan, ett förstatligande utav sjukhus och specialistvården och stå upp för att det är föräldrarna själva som ska bestämma över föräldraledigheten, varken pappa Löfven eller pappa Reinfeldt. Katarina, hur mycket av den här topparna just vid valtillfället handlar om stödröster ifrån andra allianspartier som för dem är det viktigt att KD ju finns kvar? Ja, det har ju funnits det, och det är moderater framförallt då. Samtidigt så vill jag också nämna det att det är ju en knepig situation, och det gäller generellt, det gäller inte bara Kristdemokraterna. Det här var ett litet parti i en koalitionsregering. Och det är dessutom så att i den här koalitionsregeringen så har Moderaterna haft både statsminister, finansminister och utrikesministerposterna. Alltså väldigt tunga poster, och dessutom under en period när det har varit en ekonomisk kris, väldigt fokus på finansfrågorna då. Och det är svårt för ett litet parti att då kunna göra sig gällande. Sen kan man också fundera över, jag som studerar partikulturer, så är det många kristdemokrater som pekar på det här att man är väldigt samförståndsinriktad. Att man är kanske lite för snäll ibland. Och en del av den här partiledarstridsdiskussionen, om jag får kalla den så, då, handlar det mycket om hur tydlig ska man våga vara. Och det där är ju en balansgång. Alltså kärnväljarna å ena sidan och andra sidan bredda sig då. Och det är inte någon lätt balansgång. Särskilt inte när man har den här inriktningen som inte är, ja, men som lite avviker, som är lite främmande för det svenska politiska landskapet, som är väldigt liberalt då. Och hur mycket ska man driva sina egna frågor även om man inte har chansen att få igenom det omedelbart? Ja. För där upplever jag ändå att det har skett en omsvängning. Den här partiledarstriden ledde ju delvis till att man börjar tänka i nya banor, att man kanske måste vara tydligare. Mm. Förstatligande av sjukvården är ju ett sånt exempel där man inte har med sig de andra borgerliga partierna i nuläget. Mm. Och där man väl kan hoppas att det ändå kan bli att man kan få ett löfte om en utredning. För det är ju ingenting som man kan lova ska hända under nästa mandatperiod, även om alla var överens. Det är ju en lång process. Men en utredning skulle väl ändå Moderaterna kunna bjuda på, kan jag tänka sådär. Mm. Men visst blir det svårt att locka och få över stödröster med tanke på att situationen är helt annorlunda. Och att det också finns kanske en känsla av att det kan vara bortkastade röster. Ligger man för nära 4% spärren från fel håll så att säga, så kan man ju känna det, att det är ingen idé. Jag röstar hellre på Moderaterna, så åtminstone det går bra för dem.
En sekund bara. Om nu någon tänker så här att oj vad ivrig Göran Hägglund är att komma igång med partiledarutfrågningen, så är det inte riktigt. Det kanske han är. Men just nu är han inne i studion för att bli fotograferad av pressen tillsammans med Anna Hedemo och Mats Knutsson som vi ska sköta utfrågningen om en stund. Så ett första möte mellan dem där nu. Men inga frågor i nuläget, utan de får vänta tills klockan 20 då det sätter igång på allvar med utfrågningen utav Göran Hägglund. Det du pratade om, Elisabeth, med att man inte har tagit den här abortfrågan och inte lyft fram exempel, de kristna värderingarna tillräckligt mycket. Hur mycket är den mannens ansvar i det, Göran Hägglund? Det är klart att partiledaren har ett ansvar. Samtidigt är inte han ensam. Det finns en partiledning där man talar om sånt här. Så att, men det är klart att om en partiledare är väldigt tydlig med att det här är viktigt, så bör ju rimligen partiet också tycka det. Så det är svårt att säga. Men, Göran Hägglund är inte Alf Svensson. Det får man konstatera. Alf Svensson var ett unikum i svensk politik. Han hade ett enormt förtroende även bland människor som inte kunde drömma om att rösta på Kristdemokraterna. Det är väldigt svårt att fylla den rollen. Han verkade ju under så lång period också. Ja, precis. Han hade gott om tid på att bygga upp den positionen, verkligen. Mm. Sen ska man komma ihåg att partiet bildades 1964 och det tog till slutet av 80-talet och början 90-talet innan Kristdemokraterna kom in i riksdagen, trots Alf Svensson. Så det hade tuffa år även med Alf Svensson. Men det jag tycker är spännande nu i den politiska debatten är just det att vi har så kallade liberala partier som Moderaterna och Folkpartiet och Centerpartiet till exempel. Men när det kommer till frågor om till exempel kvotering av kvinnor till bolagsstyrelser så svajar finansministern i den frågan. Vi har en jämställdhetsminister som säger att hon är ute på en liten resa och funderar på att omvärdera i den ståndpunkten. Och där ser jag en stor möjlighet för alla de väljare som söker ett parti som tydligt säger att ja, men det här ska staten besluta över. Men staten ska inte besluta om till exempel hur föräldrar tar ut föräldraledighet eller hur bolagens styrelser ska se ut. Det ska beslutas i bolagen eller hos familjerna. Där finns det en stor möjlighet för Kristdemokraterna, tror jag, för där är vi väldigt tydliga. Och sen är det ett kristdemokratiskt parti, det är inte ett kristet parti. Det är tydligt värderingsdrivet, men det är öppet för alla som delar våra värderingar. Mm. Göran Hägglund ger sig utifrån studien igen för att gå igenom de sista förberedelserna inför utfrågningen som vi väntar, som är väldigt viktig för partiet och för Hägglund. Nu finns det väldigt många bilder tagna på honom här och det finns många som hänger ute på stan också. Kristdemokraternas valfilm, den är inte riktigt färdig ännu, men affischerna, de tapetserar nu landet med bilden på Göran Hägglund och med följande budskap: med små barngrupper, med fler jobb som ska säkra välfärden och med jämställdhet utan tvångskvotering. Om du tittar på affischen och på sättet som Kristdemokraterna vänder sig till det svenska folket, vad säger du? De är ju mycket sakfrågeinriktade, tydliga budskap. Och det är intressant att jämföra dem med förra valets affischer. Som nu är det ju så att valaffischer är kanske då inte humorsgenrens höjdpunkt i världen. Men de var ganska roliga. Nu är jag lättroad med det, men jag tyckte de var roliga. Men de var ju mer otydliga i sitt budskap. Då var det för ett mänskligare Sverige. Det var ironi. Då var Göran Hägglund som stirrade stint på bufflar och andra djur som är förknippade med omänskliga egenskaper och mindre trevliga mänskliga. De blev ju sågade dock i den valrörelsen. Ja. Nu blir den hyllade på flera håll. Ja, och vi får köra den igen. Och det är verkligen, det är inte säkert bra när jag tycker det är bra. Känns det som att det är ett tydligt budskap? Ja, det tycker jag. Ja, det är sakinriktat och tydligt. Och det, ja, man talar om, jag tycker de är ganska lyckade. Om det sen, hur stor betydelse det har, det vet man ju inte. Är det påverkade människor? De måste finnas där för att alla andra har valaffischer. Gör det verkligen skillnad? Och så. Vilka väljare är det som man vill locka? Vilka grupper av människor med det här? Människor som sliter med, som många gör, att få vardagspusslet att gå ihop till exempel. Som är beroende av en välfungerande förskola. Men som ser när man hämtar sina barn på förskolan att här är det trötta medarbetare i förskolan. Och det är många barn, det är stimmigt. Man får väldigt trötta barn hem till exempel. Det är en av de målgrupperna som ligger bakom förslaget om små barn behöver små barngrupper. Och det följs ju upp i många kommuner nu också. Vi har presenterat det i Uppsala kommun idag till exempel. Mm. Valstudion fortsätter alldeles strax. Vi fortsätter hela tiden på svt.se men tar strax också klivet in i SVT1. Jag ska rätta en sak bara där när jag pratade om att Göran Hägglund var utbildad rörmokare. Det är han sa du inte. Det? Ja, jag sa det. Och jag rättade inte. Men det är möjligen ett av de jobben han vill ska finnas fler av för att säkra välfärden. Vi får se, det kommer säkert en fråga om det. Vi tar snart klivet in i SVT1 också med Valstudion.
Då säger vi välkomna till alla tittarna i TV1 till Valstudion. Vi har varit igång här redan i 20 minuter. Vi har sänt på svt.se och givetvis pratat om kvällens huvudperson, Kristdemokraternas partiledare Göran Hägglund, som anlände hit till TV-huset vid 19-tiden för att delta i partiledarutfrågningen. Han har här inne i studion tidigare fått titta på bilder som ni där hemma har skickat in under hashtaggen Min Sverigebild. Vi har bett er om det. Och så har Göran Hägglund fått titta på dem, välja ut en bild som han tycker speglar hans vision av Sverige. Vilken bild han har valt och varför, det kommer ni att få veta i utfrågningen som alltså startar klockan 20 som leds av Anna Hedemo och Mats Knutsson. Vi kommer att sända Valstudion inför alla 8 partiledarutfrågningar inför duellen och inför slutdebatten. Katarina Barling som är statsvetare och vår expert kommer vara med oss hela tiden. Vad har du för förväntningar på den här kvällen? Ja, som jag nämnde tidigare här så jag tycker det skulle vara intressant om han betonade det här med värdekonservativa eftersom det är så pass frånvarande i svensk politik som är väldigt liberal. Så jag tycker det skulle vara intressant om man får höra sådana resonemang rent statsvetenskapligt intressant. Det är ett utsatt läge för Kristdemokraterna i många mätningar. Under 4%-spärren, det är faktiskt samtliga mätningar från SCB sedan valet 2010, då man ju landade på 5,6%. Men sen i de här mätningarna som görs 2 gånger per år, i maj och i november, så har man hela tiden legat under 4%. Det här är de största opinionsundersökningarna som görs. Det har kommit flera stycken de senaste dagarna, de duggar ju tätt nu inför valet. Och då har Kristdemokraterna pendlat mellan 3,4 och 4%. Hur avgörande är den här kvällen? Ja, alltså den här typen av enskilda händelser är mycket sällan avgörande på det viset. Men däremot så är det väldigt viktigt för att mobilisera de egna och geist. Och när man har så här små marginaler så ska man ju heller inte underskatta betydelsen. Och särskilt för ett litet parti. Ett litet parti i koalitionsregering kommer väldigt lätt i skuggan. Det är en tendens vi ser överhuvudtaget, inte bara när det gäller Kristdemokraterna. Och då blir det ju extra viktigt. Det är relativt sett viktigare för Göran Hägglund än vad det är för Löfven och Reinfeldt ett sånt där tillfälle. För de har så mycket ljus på sig ändå. Mm. Två gäster med oss också som har anknytning till partiet. Särskilt Ebba Busch Thor som är kommunalråd för Kristdemokraterna i Uppsala och som fanns högt upp på andra plats på er EU-parlamentslista. Men du har en bakgrund med att vara kritisk mot Göran Hägglund. Du ville få honom avsatt för några år sedan och ersatt med Mats Odell. Hur ser du på hans roll som partiledare i det här läget? Jag ville se ett mer offensivt ledarskap och det tycker jag absolut att vi ser med Göran Hägglund nu där det är tydligt utstakat vägen inför det här valet. Det gav nästan 6% i EU-valet i våras och Kristdemokraterna har visat att vi levererar när det blir skarpt läge på valdagen. Och ett tydligt budskap nu också om att säga nej till exempel tvångsdelning av föräldraförsäkringen. Föräldrarna och familjerna ska bestämma detta själva och vi ska heller inte ha kvotering och en jämställdhet som handlar om att man sätter könen mot varandra utan en människokamp där alla ska ges lika möjligheter och det tror jag kommer få gehör i valet. Mm. Det var inte direkt väntat att du skulle inleda en partiledarstrid här och nu, eller hur? Nej, det finns ju heller inget behov av det därför att jag är jättenöjd med den utvecklingen som har skett de senaste 2 åren och jag tycker verkligen att vi har fått gehör för det vi efterfrågar en tydligare riktning och det ser vi i vallöftena nu också. Mm. Men partiet har problem, Göran Hägglund har mycket jobb att göra, utfrågningen här också. En lång valrörelse, även om det är 25 dagar, men en intensiv valrörelse innan det är dags för val. Och vi har rapporterat ju tidigare om att Kristdemokraterna har låga opinionssiffror och att man dessutom tappar sina kärnväljare, Elisabeth Sandlund, som är ledarskribent på tidningen Dagen. Vad är Kristdemokraternas stora problem i det här läget? Ja, det stora problemet är att komma över 4%-spärren, att behålla kärnväljarna, mobilisera kärnväljarna, de som kanske har... Det är ju en helt annan sak att svara i en opinionsundersökning. Jag tänker rösta på det och det partiet. En annan sak vad man verkligen gör på valdagen. Och det tror jag brukar gynna Kristdemokraterna. Det brukar se ganska risigt ut. Och sen så är det när det kommer till kritan så kommer kärnväljarna i alla fall. Det har varit så här i 20 år. Ja. Det är ingen nyhet. Vi levererar på valdagen. Ja. Men stödrösterna blir ett problem nu eftersom Moderaterna är så pass svaga. Och Kristdemokraterna ligger så nära spärren så att man kan känna att det är bortkastade röster. Så det blir svårare att få de som verkligen uttalat stödröstar. Nu handlar det om att vinna de som tvekar. Som väljer mellan olika partier och då gäller det ju att profilera sig ikväll och under valrörelsen samtidigt som man också måste visa att vi är ett regeringsalternativ. Vi har någonting att komma med gemensamt i alliansen. Det är ingen lätt balansgång för ett litet parti. Vill ni där hemma vara med och diskutera
utfrågningen så kan ni göra det på svt.se eller via sociala medier under hashtaggen Din röst. Och det handlar alltså om Göran Hägglund som om en liten stund ska kliva in i studion för att frågas ut av Anna Hedemo och Mats Knutsson. Göran Hägglund som nu befinner sig utanför studion hos Lisbeth Åkerman. Ja, visst. Här står jag med kvällens huvudperson. Välkommen hit, Göran Hägglund. Tack så mycket. Du ska snart stiga in i det här rummet och du ska frågas ut i en timme. Det blir tuffa frågor. Vad far genom huvudet så här en minut innan? Det är mycket koncentration. Jag är inte nervös, men jag är väldigt koncentrerad inför det här. För att jag vet att det blir, alltså det kommer att krävas att man säger rätt, håller tungan rätt i munnen. Att man kommer ihåg alla delar som man borde föra in i de resonemang som kommer att förekomma. Och man får inte göra fel. Som vi kunde höra i rapporten alldeles nyss så är det så också att kärnväljarna i partiet nu lämnar. Hur ska du nå dem ikväll? Jag tror att det är så att överhuvudtaget så har partierna idag färre kärnväljare än vad man hade för några decennier sedan. Och det innebär att partierna måste kämpa i varje valrörelse för att nå de som man hade och gärna några till. Och då handlar det för vår del om budskap om äldre, det handlar om barns uppväxtvillkor, det handlar om hur vi utvecklar vården så att vi får den att bli ännu bättre till exempel. Du kommer att få många frågor ikväll. Vilket är den viktigaste skulle du säga? Jag skulle gärna vilja prata mycket om sjukvård, för det tycker svenska folket är den viktigaste frågan och jag tycker att den är viktig att samtala om. Tack så mycket. Nu är det dags att gå in. Nu är det. En promenad in mot det som många kallar för ödestimmen för Göran Hägglund efter att opinionsmätningarna har varit svaga för Kristdemokraterna. En viktig utfrågning för Göran Hägglund och för hela alliansen som ju är beroende av stödet från Kristdemokraterna. Hur verkar det, Ebba? Han verkar samlad. Han verkar väldigt redo. När han är redo då pratar han så här lugnt och fint som han gjorde där ute. Så det känns bra. Katarina, vad är viktigaste uppgiften för honom ikväll? Vad svårt. Ja, det är såna uppenbara saker som att vara tydlig, att få fram budskapet på ett sätt som då både håller kvar de här potentialen som man har i kärnan och samtidigt inte skrämmer bort. Det är en svår balansgång. Det är inget avundsvärt. Det är svårt att vara partiledare överhuvudtaget. Elisabeth, känslan är att Göran Hägglund är väldigt avslappnad och att han gillar det här. Ja, alltså jag tror att han är ganska komfortabel i den här typen av situationer. Han är ju känd för sin humor och den brukar komma fram på alla möjliga sätt. Men det är klart att det är en anspänning. Det vore ju konstigt annars. Men ja, det gäller ju att vinna förtroende hos de som tittar. Det är ju det som det går ut på i stor utsträckning. Man kanske glömmer exakt vad han säger. Det kommer ju vi journalister inte att glömma, utan vi kommer ju att älta det. Men den som sitter framför tvn kanske glömmer det. Men däremot kommer man ihåg det intryck han gjorde och om han ingav förtroende. Och det kommer vi snart att få veta. Utfrågningen startar alldeles strax. Efter den så fortsätter valstudion. Då kommer ni att få en första direktanalys och också en första kommentar av Göran Hägglund själv om den här utfrågningen. Han kommer hit till oss när han är färdig grillad borta hos Anna Hedemo och Mats Knutsson som sitter redo att starta utfrågningen.
Han hoppas på valspurten, men kommer Kristdemokraterna klara 4%? Fortsatt trångt på sjukhusen, trots tidigare vallöften. Och bostadsbristen är skriande. Var ska alla unga bo? Välkommen Göran Hägglund, ledare för Kristdemokraterna. Tack så mycket. Och vi säger välkomna till alla tv-tittare och välkommen till publiken här i studion som har bjudits in av Kristdemokraterna ikväll. Utfrågningen är ju ett klassiskt valprogram här i SVT. Under veckorna fram till valet den 14 september så kommer Mats och jag att under tisdagar, torsdagar och söndagar intervjua partiledarna för de 8 riksdagspartierna. Varje parti får en timme. Och de här intervjuerna brukar få stor uppmärksamhet i andra medier och på sociala medier. Och om ni vill debattera och kommentera det här så gör det gärna på svt.se eller på sociala medier. Och då använder ni hashtaggen din röst. Göran Hägglund, vi håller vad vi lovar, så heter det i Alliansens valkampanj. Är det verkligen sant? Ja, vi har genomfört nästan allt det som vi gick till val på, presenterade för väljarna inför 2006 års val och inför 2010 års val. Men när du satt här för 4 år sedan, när vi intervjuade dig inför valet 2010, så lovade du fler vårdplatser på landets sjukhus. Du sa, man vet att en röst på Kristdemokraterna är en röst för fler vårdplatser. Har det blivit så? Vi har sett en förändring av vården i Sverige som har pågått under en ganska lång tid. Det blir färre vårdplatser. Men det var så att vi lovade som kristdemokrater att det här kommer vi att arbeta för. Och det har vi arbetat för på alla politiska nivåer. Men i förra valet så fick vi till vår egen överraskning inte en egen majoritet. Men vi har jobbat hårt för de här sakerna och vi kommer att fortsätta att arbeta för det. Jag har under de här åren med ansvar för sjukvården på regeringsnivå, vi vet att det är landstingen som driver sjukvården, kommit fram till att jag vill se ett annat sätt att styra vården. Jag tror att det skulle bli bättre om staten skötte det som är den specialiserade vården, sjukvården, alltså sjukhusvården i Sverige. Men det var för 4 år sedan 2,72 vårdplatser per 1000 invånare. Idag är det 2,58 vårdplatser per 1000 invånare. Det är en kraftig minskning, alltså trots att du för 4 år sedan lovade fler vårdplatser. Det är landstingen som driver sjukvården i Sverige. Det gör vi inte från regeringens sida. Mitt parti har drivit för att åstadkomma fler. Men i Stockholms län, där ni sitter med och har makten, där har man också skurit ner på antalet vårdplatser. Ja, och det är viktigt att öka antalet vårdplatser av olika skäl. Men låt mig bara få beskriva lite det komplexa i det här. Att ha många vårdplatser behöver inte med nödvändighet vara bra eller klokt. Det är så att när vi kan göra operationer på ett annat sätt, istället för att jag läggs in i till exempel 3 dagar, så genomförs en enkel operation och jag kan gå hem utan att ligga kvar på sjukhuset. Då har vi vunnit någonting, då sparar vi pengar, men framförallt så blir det bra för mig som patient. Den här förändringen pågår i vården. Nya läkemedel gör att jag inte behöver ligga inne, utan jag kan gå hem efter behandling och genomföra behandlingen själv. Men jag säger att vi har nått en nivå där sjukvården i Sverige kommer att behöva fler vårdplatser. Jag har fört samtal med landstingen runt om i landet när jag har rest runt och sagt att titta nu väldigt noga på hur många platser har ni, vad kommer ni att behöva under de kommande åren i takt med att vi får ett allt större tryck från människor som blir äldre och mer vårdbehövande. Sjukhusläkarna varnar ju för att det finns en fara för patienterna när det ser ut på det här sättet. Det kan leda till patientskador, ibland också till dödsfall, säger de. Och de här överbeläggningarna som då hotar patientsäkerheten. Du har varit socialminister i 8 år. Du säger att du inte hade egen majoritet, eller Kristdemokraterna hade inte egen majoritet och därför kunde ni inte göra som ni ville. Menar du att de andra allianspartierna har hindrat fler vårdplatser? Inte på den nationella nivån, för att på den nationella nivån det är inte vi som bestämmer om antalet vårdplatser, utan det bestäms ute i landstingssverige. Har du och ingen makt väldigt här, menar du? Jag har en för liten makt skulle jag säga, och därför vill jag ändra på det här och se till att staten får en större makt över sjukhusvården i Sverige. För att min uppfattning är att det är oklokt i framtiden att ha
Sverige indelat i 21 olika regioner, landsting som försöker lösa vården i varje liten enhet. Vi behöver se vården som en helhet över hela landet. Då tror jag att vi får en bättre sjukvård i Sverige. Men om du inte har någon makt här, hur kunde du då för 4 år sedan sitta och lova fler vårdplatser? Våra valmanifest är valmanifest med löften från hela partiet. Och det är löften om vad vi kommer att arbeta för under den kommande mandatperioden. Sen är det också så att vi möter andra partier. Vi möter andra majoriteter och runt om i landstingssverige ser det väldigt olika ut. Men en röst på Kristdemokraterna är en röst för det som vi lovar i valrörelsen. Hur ska man kunna tro det när du sa det för 4 år sedan och så har det blivit färre vårdplatser? Ja, men alltså, det är ju så. Kristdemokraterna fick inte alla röster i förra valet. Kristdemokraterna fick en andel. Men ju fler röster det blir på Kristdemokraterna, desto fler röster är det för att vi ska kunna få en bättre sjukvård för patienterna och mer vård för de pengar som vi satsar. Men hur blir det nu då om ni får behålla makten? Kommer det att bli fler vårdplatser under kommande mandatperiod? Om jag fick bestämma helt och hållet så skulle det vara så, och det kommer Kristdemokraterna att arbeta för, att staten tar över sjukhusvården i Sverige. Vi kan inte dela in Sverige i så många olika plättar och tro att vi åstadkommer en jämlik vård eller att vi får den bästa vården för de slantar som vi satsar. Det är alltså förstatligande av vården som du pratar om. Du vill ju skrota landstingen, men vad är det som talar för att det blir fler vårdplatser om besluten fattas högre upp? Ja, alltså det är så att vi har idag en för dålig styrning av vården, och det är inte så att landstingen själva liksom har dåliga ambitioner. Man vill väl, men en struktur som skapades för över 150 år sedan, tiden har sprungit förbi den. Vi måste tänka på ett nytt sätt. Vi måste se till så att vi på en del platser jobbar. På alla platser ska vi jobba med det som är vanliga sjukdomar. Men det som är väldigt ovanliga sjukdomar måste vi centrera till färre platser för att få bästa möjliga vård. Det är ont om platser på sjukhusen idag. Hur lång tid tar det att förstatliga? Det kommer att ta mer än en mandatperiod. Men en röst på Kristdemokraterna är en röst för att inleda det viktiga arbetet för en jämlikare sjukvård och för att vi ska använda våra resurser på ett klokare sätt. Okej, tack. Nu byter vi ämne. Vi måste öppna våra hjärtan, sa statsminister Fredrik Reinfeldt i sitt sommartal i lördags när han vädjade till svenska folket att ta emot fler flyktingar trots de kostnader det medför. Vad tycker du om att statsministern på det här viset kopplar ihop ökade kostnader med ett ökat flyktingmottagande? Jag tycker att det var ett väldigt viktigt och klokt tal som Fredrik Reinfeldt höll. Det var kloka saker som han sa. Jag tror inte att någon svensk som har följt tv-bevakningen under det senare tiden kan stå likgiltig inför det förfärliga mänskliga lidande som vi har sett i till exempel Irak och Syrien. Och moralen kräver att vi tar ett ansvar i det här sammanhanget. Det är också så att Sverige har tagit ett sådant ansvar historiskt. Och det har gjort Sverige till ett rikare och bättre land. Den här öppenheten är betydelsefull för Sverige och någonting som vi ska slå vakt om och utveckla vidare. Sverigedemokraterna har ju sagt att de välkomnade Fredrik Reinfeldts utspel. Vad säger de om det? Ja, alltså, det var framförallt en sak som Sverigedemokraterna sa som gjorde mig upprörd. Där man sa att det här är en julklapp till Sverigedemokraterna. Alltså, här genomgår människor i Syrien och Irak. Är det med om den värsta tragedin jag har sett på många, många år? De mest vedervärdiga bilderna har spelats upp där människor förlorar huvudet. Julklappen bestod väl i att statsministern kopplar flyktingmottagandet till kostnaden? Ja, men hur kan man resonera på det sättet? Men vad tycker du om att statsministern gjorde den kopplingen mellan flyktingmottagande och kostnaden? Att det betyder att regeringen inte anser sig kunna satsa eller sjösätta reformer på grund av de här kostnaderna? Vad statsministern gjorde var att han beskrev en realitet. I det korta perspektivet så är det så att det här innebär en kostnad för Sverige. Men i ett längre perspektiv så bidrar det här till att göra Sverige till ett rikare land. Den här öppenheten har varit betydelsefull för vårt land under alla år och har gjort att vi har fått nya intryck. Men du har inget problem med att man talar om flyktingmottagande samtidigt som man talar om pengarna? Nej, men alltså, vi måste ju konstatera att det här får effekter. Kommer det många människor så är det klart att det får ekonomiska effekter. Men jag tycker, som jag sa, att vi har en moralisk skyldighet. Alltså, vi skulle vilja att andra människor
tog hand om oss om det var så att vi tvingades fly på det här viset. Och vi har en moralisk skyldighet att göra det. Och dessutom tror jag att i ett längre perspektiv så blir också vårt land rikare. Jag vill också att Sverige i internationella sammanhang, i EU till exempel, ska försöka utöva ytterligare press på andra länder att ta ett ansvar i det här sammanhanget så att fler människor kan få hjälp. Fler länder i EU ska ta emot fler flyktingar? Ja. Samtidigt så varnar ju biståndsorganisationen nu för katastrofer inte bara i Irak och Syrien utan också i flera länder i Afrika, till exempel Sydsudan, där man befarar en omfattande hungerkatastrof. Man vädjar om mer biståndspengar. Hur viktigt är det att Sverige går in med katastrofbistånd i de här länderna? Det är viktigt att Sverige gör allt det vi kan, och Sverige tillhör ett av de länder i världen som ger det allra största biståndet. Vi är en stormakt på det området. Och med de resurser som vi satsar så gör vi varje år fantastiska insatser för många människor, och det är viktigt också fortsättningsvis. Men nu använder ju alliansregeringen allt mer av biståndsbudgeten för att bekosta flyktingmottagande här i Sverige. Vad anser du om det? Jag tycker inte att det är konstigt. Alltså, biståndet finns inte till för en viss form, skulle jag säga, utan det finns för att hjälpa människor som inte har mat för dagen, som behöver utbildning, som behöver sjukvård, som flyr för sitt liv. Och det är det som biståndet används till. En del av det här kan användas också för att ha ett värdigt mottagande när människor på flykt undan krig och förföljelse. Men Kristdemokraterna har alltid slagit vakt om biståndet och 1% och sådär. Ja. Tycker du verkligen att det är okej att en allt större del av det här biståndet går till flyktingmottagande där hemma? Alltså, det som vi har kunnat göra under alla de här åren är att slå vakt om 1%-nivån. Det är viktigt. Och med den stigande BNI så har vi också kunnat göra allt större. Men finns det ingen gräns för hur mycket pengar man kan ta från biståndet till flyktingmottagande? Jo, det gör det. Alltså, vi kämpar för att vi ska ha ett mycket högt bistånd. Var går den gränsen? Mycket bistånd. Det går inte att säga riktigt så. Alltså, ingen hade, om vi hade suttit, när vi satte för 4 år sedan, så hade inte ni kunnat ställa den frågan, och jag hade inte haft det svaret om vad som skulle hända i Irak. Det som händer i Irak nu är en fortgående tragedi där minoriteter drivs på flykt under de mest vedervärdiga omständigheter. Vi måste göra en insats som medmänniskor. Absolut, men flera biståndsorganisationer som är kritiska, de menar ju att biståndet urholkas om man använder pengarna i Sverige istället för i katastrof eller för att hjälpa de människor som du talar om i Irak eller Sydsudan för den delen. Ja, men vore det så att vi gjorde det här lite hipp som happ så vore det en sak. Men här finns det en internationell överenskommelse inom ramen för OECD, det som kallas för DAC-regler om hur man får göra avräkningar i det här sammanhanget. De reglerna ska vi vårda. Sverige ska fortsätta med ett högt bistånd. Vi ska bistå de människor som är på flykt, och vi ska göra fortsatt stora biståndsinsatser där det är nödvändigt. Innan vi lämnar det ämnet, hur mycket är du beredd att ta från biståndet för att lägga på flyktingmottagandet till exempel? Hur mycket är du beredd att urholka biståndet? Alltså, i en önskevärld så skulle jag vilja att vi kunde använda alla pengar till ett bistånd gentemot omvärlden direkt, så att säga. Men världen ser inte ut som vi önskar. Och det är också så att när det uppstår den här typen av situationer som nu har uppkommit, så måste vi göra en insats på många olika plan. Flyktingmottagandet är en del, biståndsverksamhet är en annan, och det internationella samfundet har också ett ansvar för att samla sig att med militära medel om så krävs i till exempel Irak gripa in till skydd för förföljda minoriteter. Mm. Vi har ju stora flyktingströmmar nu. En del av flyktingarna, många, kommer till Sverige. När flyktingarna från Bosnien kom på 90-talet, det var också stora strömmar, då fanns ju många tomma lägenheter i Sverige runt om i landet. Idag har vi en skriande bostadsbrist. Var ska alla nya flyktingar bo? Ja, det här är ett inte obetydligt problem. Hittills har vi kunnat hantera det. Och det här kräver stora ansträngningar av kommuner runt om i Sverige och våra myndigheter för att kunna hitta boenden och placera människor på det viset. Och det är också viktigt att man så snabbt som möjligt kan komma ut i samhället i stort, så att säga, för att kunna arbeta och anpassa sig. Men hittills har ni kunnat hantera det, säger du. Men nu runt 10 000
människor som har fått uppehållstillstånd sitter kvar på flyktingbostäder idag och väntar på lägenheter, flyktingförläggningar, men har inga lägenheter. Nej, och det här stryker under den situation som vi har haft i Sverige under 25 års tid när vi har byggt ungefär hälften i förhållande till exempel våra nordiska grannländer. Nu ökar byggandet. Förra året så hade vi en stor ökning. Det har fortsatt att öka. Från låga nivåer. Från låga nivåer, absolut. Men det tycks som att vi har hamnat i en situation med en positiv spiral. Men den här behöver förstärkas ytterligare genom fler åtgärder. Och regeringen har presenterat många insatser och vi kristdemokrater arbetar hårt. Varför har det tagit så lång tid? Ni kristdemokrater har ju ansvar för bostadsfrågorna i regeringen. Varför tar det så lång tid innan det händer något? Därför att det är sega processer att ändra lagstiftning. Ja, men det handlar om 8 år. Ja, och det är fortsatt sega processer. Vi har ju tagit väldigt många olika steg. En del av det här handlar om planer. Och ni vet väl, men det är bra att säga det ändå, att vi, när regeringen fattar beslut så måste vi ha ett underlag. Och ett underlag, det här kräver grundlagen för att kunna fatta beslut. Och då har vi ett bra underlag, alltså kloka tankar bakom, och sen fattas beslutet och sen tar det ett tag innan det genomförs. Så det kommer dö många år innan det händer något? Nej, det händer allt mer. Vi såg redan förra året kraftig ökning av byggandet och det har fortsatt att öka i år. Men vi kommer att behöva ytterligare åtgärder och vi har presenterat många goda förslag som innebär att det ökar. Just nu så är det många studenter som desperat söker efter någonstans att bo. Vad vill du säga till dem? Att vi har en besvärlig situation och den här situationen har vi nästan varje år vid den här tiden. Ja, och varför lyckas ni inte vända det? Ja, det beror en del på orterna naturligtvis. Det är så det kommer in tusentals ungdomar och det tar tid att omsätta lägenheterna som andra bor i. Men det brukar vara så att när det har gått några månader så har situationen satt sig och människor har ett boende. Fast du har säkert också hört talas om att en hel del studenter måste faktiskt tacka nej till sina studieplatser för att de inte hittar någonstans att bo. Och det är ett otroligt nederlag när det inträffar på det viset. Tack och lov så tillhör det inte det vanliga, men när det inträffar så är det ett oerhört nederlag. Och gör oss ännu mer bestämda i att fortsätta arbetet med att underlätta tillkomsten av nya studentbostäder och naturligtvis andra bostäder i Sverige. Jag vill nog ändå återkomma till den här frågan att ni har suttit vid 8 år nu i den här regeringen och först nu i sommar så presenterade Alliansen då det här Sverigebygget och en massa förslag om regelförenklingar. Ni har sett den här utvecklingen, det har inte byggts bostäder. Ändå kommer förslagen först nu. Ja, fast jag tror att man har nog inte tittat efter riktigt noga om man tror att det enda vi har gjort. Vi har gjort väldigt mycket under åren som har gått för att till exempel skynda på planprocesser som gör att det ska gå en kortare tid från tanke till handling så att säga, sätta spaden i jorden. Och det här tar en del tid innan det här får en verkan. Men det har gjorts väldigt mycket under de här åren. Situationen ser idag helt annorlunda ut än vad den gjorde för 5-6 år sedan när det gäller regelverken. Och det här leder till att mer byggs. Vi behöver bygga ännu mer. Din partikamrat, bostadsministern Stefan Attefall, har ju gett namn åt Attefallshuset. En minivilla på max 25 kvadratmeter som inte behöver bygglov. Är det någon lösning på byggkrisen? Ett litet bidrag. Och jag tror inte att det finns en enda sak som man knäpper med fingrarna och det här löser alla problem. Utan det behövs ett gnetande när det handlar om att sätta press på kommunerna så att vi får fram mer mark. Det behövs press på byggföretag som har mark men som är sena i steget så att säga när det gäller att sätta igång. Det handlar om att få bort en del av de särregler som idag finns som gör att kommunerna själva kan bestämma regler. Skulle vi ha motsvarande på bilar så skulle ju bilarna kosta ofantligt mycket pengar. Det måste vara mer av standardiserade grejer som gör att vi får ner kostnaderna och det kan byggas mer. Slutligen innan vi lämnar ämnet, vad är ditt besked till alla som saknar bostad och det är många i Sverige idag. När ljusnar det om ni får fortsätta att regera? Det ljusnar för varje dag som går. Vi tar små steg i rätt riktning. Det finns ingen lösning som fixar allt på en gång. Men de planer som vi har nu är sådana att det här Sverige förändras allt eftersom i rätt riktning. Okej. Vi har bett er tittare att skicka in era bilder av Sverige. Och det har kommit in tusentals bilder. Och Göran Hägglund, du har valt en. Mm. Och jag tror den kommer upp här nu. Mm. Varför blev det just den där? Jag tyckte att det här var en fin sommarbild. Det är en bild som visar personer som umgås över generationsgränser. Man är ute i naturen. Det här är någonting som jag tycker visar väldigt mycket av Sverige när det är som bäst. Och
Det visar också att livet, arbetslinjen är viktig, men livet är väldigt mycket mer än arbete, och de här verkar trivas tillsammans. De ser inte ut att arbeta så mycket, de här. Ja, de jobbar ju som fiskare uppenbarligen. Ja. Men den här bilden är ju tagen i Järnforsen i Småland. Men på vilket sätt illustrerar den din vision av samhället? Ja, just på det sätt som jag beskrev. Alltså här människor gör någonting roligt tillsammans. Man gör det ute i naturen. Det är någonting som vi gör väldigt mycket i vårt land, till skillnad från i många andra länder. Det är någonting ganska typiskt svenskt, skulle jag säga. En trevlig naturbild. Mm. Göran Hägglund, igår så hände det någonting när du var på ett valmöte. Mm. Berätta. Det som har blivit ett ganska vanligt inslag i samband med möten, det är att man fotograferas som politiker. Människor vill gärna fotograferas till, och alla har ju med sig kameror i sina telefoner. Och en person som då ville bli fotograferad tryckte upp en tårta eller bakelse i mitt ansikte. Hur reagerade du? Med förvåning, kan man säga. Det var lite oväntat. Jag har fotograferats många gånger och det brukar vanligen inte ackompanjeras av en bakelse. Men för min del så var det inget jätteproblem. Men jag blir ändå väldigt bekymrad över den här typen av företeelser. Att människor upplever sig, få personer, men de tar sig rätten att med våld försöka påverka den politiska agendan eller politiken. Och jag tycker att det är alldeles förfärligt. Alltså vi i Sverige har den här öppenheten, närheten, en relativ öppenhet, en relativ närhet mellan politiker och medborgare, och det är någonting som vi ska vara väldigt rädda om. Och de här personerna som visar den här omdömeslösheten äventyrar den öppenheten. Men hur påverkas den drabbas den öppenheten av sånt här, menar du? Ja, men vi har sett tyvärr ju naturligtvis väsentligt värre inslag i Sverige. Vi har sett politiker Olof Palme, Anna Lindh som har dödats. Vi har sett personer som har skadats till följd av politiskt våld. Och det här gör ju att det finns en risk att partier blir försiktiga, att man inte... Tror att du blir det? Nej, det ska jag inte bli. Det har bestämt mig för, att jag går vidare precis som det har varit. Mm. Och vi ska vidare nu till apoteksmarknaden. Mm. Efter avregleringen 2009 så har vi fått fler apotek i landet. Men det har också blivit svårare att få tag på just den medicin som man behöver. Varför har det blivit så? Det har gjorts en del analyser av myndigheter, och de säger att tillgängligheten när det gäller läkemedel idag är ungefär lika god som den var under monopolets tid. Alltså när det gäller att man får det efterfrågade läkemedlet. Dessutom så har vi fått ungefär 350 nya apotek. Öppettiderna hos apoteken har ökat med motsvarande 330 nya apotek. Så tillgängligheten i Sverige har ökat dramatiskt sen vi omreglerade marknaden. Fast de mätningar som har gjorts av Statskontoret har ju frågat kunder. Mm. Och då visar sig att var femte kund säger att de har fått vänta i mer än 24 timmar, så de får komma tillbaka till apoteket. Ja. Så att det låter ju inte så riktigt som Nej, du sa. Alltså, under själva förändringen så inträffar ett par saker. En av dem det är ju att ett nyöppnat apotek känner inte riktigt sin kundkrets. Det tar ett tag innan man vet vad kunderna på den orten eller den platsen efterfrågar. Hur lång tid ska det behöva ta? Nej, det tar inte särskilt lång tid, men det tar något år innan det har satt sig så att man vet vad kunderna efterfrågar. Det går naturligtvis också som kund, om man vet att man har något väldigt speciellt läkemedel, att man talar med sitt apotek för att säkerställa att det ska vara hemma. Men man ska veta att ett apotek som ska ha varje produkt vid varje tillfälle behöver ha liksom mer än 12 000 artiklar, där en del har en ganska kort hållbarhet. En del ska kylförvaras för att inte förfaras. Nöjdheten bland apotekskunderna är stor, alltså 95% ungefär förra året. Men, och det visar då att människor är rätt nöjda med hur apoteken fungerar. Men att nästan var femte person säger att de inte får det läkemedel de vill ha när de går till apoteket, utan får vänta i 24 timmar. Är inte det ett problem? Jo, det är ett problem. Så och vad ska det åt det? Ja, flera saker. En av dem är att det kommer teknik som gör att man på till exempel en app i sin telefon kan titta
vilka apotek i min närhet har men det här läkemedlet. Alla gamla människor kan alla har inte det, men jag säger att det här underlättar för en del. Apoteken har slutit en överenskommelse som gör att visar det sig att man på apoteket A inte har den här produkten, så tar man reda på var det närmsta apoteket finns som Hägglund, har den här jag skulle apoteken. Tro att det, för dem det är störst problem för, det är ju äldre som kanske har svårt att gå. Ja. Och där en utflyttet apotek är dagens stora projekt. Jag menar, du och jag kan ju springa runt i apoteket, ja, och vi kan kolla i appen, men ja, äldre människor kan, alla äldre hanterar inte alla kan inte göra det. Nej. Men därför har det då skapats ett gemensamt, alltså en gemensam databas där man kan se vilka apotek som har. Och det här kan man ju få hjälp av en anhörig. Man kan få hjälp på vilket apotek ska som helst för att se vad det ska finnas. Ska det behöva vara så komplicerat? Det som alltså, var så lätt nästan för alltid är det så att man får sin apotek. Kundnöjdheten är 95%. Och det är en bransch som, alltså en bransch som är väldigt populär i jämförelse med många andra branscher. Man har en god tillgång. De mätningar som har gjorts säger någonting annat än det som Statskontoret säger. Att det ligger på ungefär samma nivå som det gjorde förra gången. Då och då kan det inträffa att någon medicinfabrik så att säga har fått problem med leveranserna och då kan vi drabbas. Fast jag tror att det där beror på att om man går till ett apotek så kan man ju fråga, har ni den här medicinen? Ja. Nej. Och då registreras man inte. Det är bara när man får vänta som det registreras. Det kan ju möjligtvis vara förklaringen till att vi har olika bilder. Det kan här finnas olika siffror och olika bilder över det där. Men den generella bilden är att man får tag i den medicin som man vill. Men vad är viktigast om man tittar på apoteksmarknaden i stort? Är det att det finns en massa nya apotek eller att man snabbt får tag i sin medicin? Jag tror att det där absolut går att kombinera. Det är självklart så att finns det fler apotek och apoteken har i genomsnitt öppet 10 timmar mer per vecka än vad man hade under monopoltiden. Det gör att det blir lättare för oss som människor att klara det här på kvällstid eller på morgonen eller så, och lättare att få tag i nässpray eller huvudvärkstabletter genom dagligvaruhandeln eller bensinmacken när man behöver. Så tillgängligheten på läkemedel har blivit väsentligt bättre i Sverige. Din pappa jobbade på järnverket i Degerfors och din styrmamma jobbade inom äldrevården. Du har alltså dina rötter inom arbetarklassen. Mm. Hur har det präglat dig? Ganska mycket tror jag. Jag föddes ju i ett hem och i ett område. Vi bodde i hyreslägenhet i alla år. Vi bodde med andra vars fäder framförallt då jobbade på järnverket. Mammorna ofta inom vården på olika sätt. Och det var inte något materiellt överflöd med dagens mått naturligtvis. Jag tror att det här präglar en i vardagen åtminstone mer än vad man kanske tänker. Mm. Hur tydliga tycker du klasskillnaderna är i dagens Sverige? Jag tycker att det finns ganska stora skillnader. Men det tar sig inte bara uttryck i ekonomi utan också i till exempel vilken bildningsnivå man får, alltså hur stora bokhyllor, läser föräldrarna med barnen. Det är kanske en väl så viktig skillnad att betona som den ekonomiska. Är det bra eller dåligt med sådana här klyftor tycker du? Jag vill ju ett Sverige som håller samman och där varje unge får en likvärdig chans med andra. Och därför jobbar vi ju för att vi ska ha ett Sverige som håller ihop och ger likartade förutsättningar för människor så långt överhuvudtaget är möjligt. Och sen kan naturligtvis människor göra olika val eller prioriteringar. Men ett resultat av jobbskatteavdragen är ju att klyftorna faktiskt har ökat mellan de som har jobb och de som inte har jobb, det vill säga sjuka och arbetslösa. Vad tycker du om det? Ja, det var ju nödvändigt helt enkelt att bryta en situation med många hundratusen människor i utanförskap. Många människor som för evigt var parkerade vid sidan om arbetsmarknaden. Jobbskatteavdraget har bidragit till att människor har fått mer pengar i plånboken, större ekonomiska marginaler. Så då fick man ta det har bidragit till att fler människor har kommit i arbete. Det lönar sig mer att arbeta och det har varit rätt. Men du menar att man fick acceptera ökade klyftor? Ja, men det är också så att genom att fler människor kommer i arbete så ökar skatteintäkterna. När skatteintäkterna ökar så kan vi också genomföra förbättringar till exempel inom vården, inom äldreomsorg, inom skolan som vi annars inte hade haft pengar att göra. Allt hänger ihop och min uppfattning är ju att väldigt mycket hotas vid en eventuell vänsterseger då de ju inte riktigt ser det här sambandet utan det finns en risk att stora skattehöjningar kommer att leda till färre människor i arbete som innebär mindre pengar till välfärden och därmed färre händer i vården. Men hur resonerar du när du väger det här? Du säger att du vill inte ha klyftor egentligen, du vill att samhället håller ihop tror jag du sa. Mm.
Å andra sidan så försvarar du att er politik faktiskt har lett till djupare klyftor. Hur resonerar du då? Jo, så jag resonerar så här att det ska löna sig att anstränga sig extra. Man ska ha mer pengar om man arbetar jämfört med om man inte arbetar. Om man tar ett jobb med mer ansvar så ska det finnas en premie förknippad med det. Det här är ganska viktigt för att skapa goda drivkrafter i Sverige som innebär att vi får en växande ekonomi och därmed kan utveckla välfärden. Det är ju inte så att pengarna bara går till de som lyckas så att säga, utan det här innebär ju att vi får mer pengar som vi kan använda för att utveckla välfärden. Och det är den ena bilden. Den andra bilden är att Statistiska centralbyråns siffror visar att sjuka och arbetslösa idag har mindre pengar att röra sig med än 2006. Mm. Det är ett tuffa tag för många. Ja, men Sverige är ju det land, om vi väger in också det välfärdssystem som vi har och som man har i olika länder, så är det Sverige det land i västvärlden som har de minsta ekonomiska skillnaderna. Och det här är någonting att vara väldigt rädd om. Men jag tycker fortsatt att det är så. Fast det förändras ju under er ledning. Ja, men man ska, alltså när man tittar på, och jag har roat mig med att titta på förändringar sedan 1991 fram till idag. Och då kan man säga att nästan hela den skillnad, alltså den ökning av skillnaden som har uppkommit fram till åren 2006. Sen har vi trots den ekonomiska krisen kunnat stå med en i stort sett oförändrad nivå. Det här är också någonting som Finanspolitiska rådet uttrycker, att konstigt nog så har det här kunnat hända. Är det inte lite så att det är väldigt bekvämt att kunna skylla på den här ekonomiska krisen? Alltid när de här frågorna kommer upp så blir det svaret. Ja, men vad jag säger det är ju att de skillnader som har förstärkts under de senaste 20 åren, 25 åren, har nästan i allt väsentligt kommit till före alliansregeringens tid. Och då säger jag dessutom att det har hänt under en tid när vi också genomgått den allvarligaste ekonomiska krisen sedan 30-talet. Sverige är fortsatt ett land med så att säga, små skillnader. Och jag tycker att det är viktigt att slå vakt om det. Att den som själv finns i en situation, alltså vi har till exempel förstärkt flerbarnstillägget, bostadsbidraget som ju med god precision träffar de som har väldigt låga inkomster. Många menar ju att klyftorna har ökat också i skolan och det har ju skett under de här 8 åren när jag suttit i regeringen. Så här säger Skolverket. Skillnaderna mellan skolor med bra och dåliga resultat har ökat dramatiskt och sannolikt har det fria skolvalet bidragit till utvecklingen. Ja, idag kommer IFAU och säger att det fria skolvalet har inte spelat någon roll i det sammanhanget. Och Skolverket har fel. Ja, när internationella experter tittade på skolans utveckling i Sverige så sa man att alltså pekade man inte på skolvalet som en sån faktor. Men tror du inte på Skolverket? Ja, jag kan konstatera att flera andra betrodda betraktare säger någonting annat. Så du tycker inte att det fria skolvalet så här, när jag växte upp så växte jag upp på bruket i Degerfors. Då fanns det inte en möjlighet att välja skola utan jag var hänvisad till den skolan där alla andra arbetarbarn bodde. Hade jag vuxit upp idag så hade jag haft en möjlighet att välja skola och det tror jag är bra. Jag tror att det är bra för eleverna för det första och jag tror att det är bra för utvecklingen av skolan också. Mm. Nu är det dags för Niklas valkurs. Niklas Källner ska de kommande veckorna förklara skillnaderna mellan de politiska partierna och det gör han framför en SFI-klass. Och alla de påståenden ni snart kommer få höra, de grundar sig på opinionsundersökningar om väljarnas vanor och livsstilar och ikväll handlade alltså om Kristdemokraterna. Ful. Full. Full. Ful. Full. Now we're gonna talk about Kristdemokraterna. They are a little bit oroliga right now because they maybe kommer under 4% spärren and they have to go home to Jönköping where they come from. The most typical Kristdemokrat is the oldest person in the syskonskara. Har du några syskon? Ja. Äldre eller yngre? En yngre syster. En yngre syster. The KD-väljare is also the ones that have mest sex of everyone. 5,3 gånger every month. Vad ligger du per månad ungefär? Det vill jag inte gå in på. Men kan vi säga 5,3? Är det en rimlig siffra?
Jag tror att det är normalt i ett äktenskap. Kanske mer till och med, men jag vet mer, inte. Alltså, ja, jag vet inte. Men runt 5,3 där alltså. Ja, ja, kanske. Even if they have the most sex, they don't shower so ofta. Hur ofta duschar du? Ja, det blir väl inte varje dag i alla fall. Inte varje dag? Nej, det gör det inte. Någon gång i veckan? Så, ja. Så där, mitt emellan. Ja, inte så ofta helt enkelt. The KD säger att de är inte ett kristet parti, men att det är baserat på kristna värderingar. Kristna värderingar, inte kristet parti. Vilket parti bygger inte på kristna värderingar? Feministisk initiativ är väl en sån som absolut inte gör det. Jag skulle tänka vänstern när vi inte ser ut högtiga. Vänstern? Jag tror inte det. Jag vet inte. Folkpartiet kanske. Folkpartiet? De är inte kristet. Nej, jag tror inte det. Nej. Jag är inte så säker på det. Men vi säger nej på det. Vi säger nej på det. Det kan vi. The KD-väljare uses this machine, the fax machine, most of everyone. But that is överkurs. That was all for today. Now it's time for fika. Ja. Du hade rätt kul. Verkligen inte. Du skrattar stort här. Jo, det var kul. Tycker du att SFI-läraren lyckades ringa in den typiska kristdemokraten? Det vet jag inte riktigt, men med statistik kan man ju bevisa det mesta. Ja, det var verkligen. Men ni duschar särskilt, inte särskilt ofta? Två gånger idag kan jag säga. Men skickar ni fortfarande pressmeddelanden på faxmaskin? Det är kanske därför vi inte får komma med i tv tillräckligt ofta. Att vi inte, så vi ja, en hel timme ikväll. Ja, det är väl inget att klaga med. Ja. Nu ska ni ställa nästa fråga. Ja, precis. Du är så störd av kontrollrummet. Varför skriker de så? Ja, alliansregeringen inte. Har ju satt som mål att sysselsättningen ska öka med 350 000 personer till år 2020. Hur ska ni nå det här målet? En viktig del har vi tangerat, det som vi kallar för Sverigebygget, som handlar om att massivt bygga ut kollektivtrafik i Sverige genom snabbtåg mellan storstäderna. Och i samband med det också åstadkomma väldigt mycket av byggande av nya bostäder i det här sammanhanget. Det kommer i sig att spela en stor roll sysselsättningsmässigt. Men sen handlar det ju om ett fortsatt arbete för att underlätta för skapandet och drivandet av företag i Sverige så att fler väljer den vägen. För det är genom företag som nya jobb tillkommer. RUT, ROT har ju gett många nya arbetstillfällen och vi behöver tänka vidare på hur vi kan åstadkomma ännu mer och bättre. Men om ni nu vill öka sysselsättningen, hur kommer det sig då att ni vill ha ett helt nytt bidrag? En barnomsorgspeng på 7000 i månaden till föräldrar som stannar hemma med barnen istället för att arbeta. Efter föräldraledigheten, alltså föräldrapenningen. Mm. Varför skulle de inte ut och jobba? Jo, men jag tror att det går att kombinera. Alltså, vore det så att man hårdrog arbetslinjen hela vägen, så att säga, då skulle vi inte ha någon föräldraförsäkring. Men vi tycker att det är viktigt att barnen har en trygg uppväxt. Därför har vi en väldigt fin föräldraförsäkring i Sverige. Ja, längst i världen. Längst i världen. Inte det? Vi tycker att det ska finnas en möjlighet för den som vill stanna hemma lite längre tid. Den som, alltså att det ska finnas en möjlighet för föräldrar att välja. För barn är olika, föräldrar är olika, familjer är olika. Och att det ska finnas en möjlighet att styra över sin egen tillvaro. Men du säger lite längre tid. Får man två barn till exempel, då kan vara borta i 6 år från jobbet och vara hemma med den här barnomsorgspengen. Mm. Det är inte så lite. Nej, men det är ju då en prioritering som den familjen gör för att man tycker att det är väldigt viktigt. Och vi tycker att det är viktigt att makten ska ligga hos föräldrarna. De själva ska bestämma över barnomsorgen. Alla är inte liksom stöpta i en och samma mall, utan det ska finnas en möjlighet till olikhet. Men varför räcker det inte med världens längsta föräldraledighet? Varför måste man ha ett bidrag till för att stanna hemma med sina barn? Därför att det finns önskemål hos många barnfamiljer att själva kunna välja. Men vårdnadsbidraget har ju inte blivit någon succé. Det är nästan inga som utnyttjar det. Nej, delvis då för att det inte är tillgängligt över hela landet. Rödgröna partister runt om i Sverige säger nej, för man vill inte valfrihet. Vi vill valfrihet överallt. Och det ligger också på en väldigt låg nivå. Men alltså ekonomiskt på en låg nivå. Barnomsorgspengen är högre och skulle göra möjligt för fler människor att välja det alternativet, om man så önskar.
Men det här med bidrag, ni brukar ju skälla på vänstersidan för att bidragspartier och så vidare. Ja. Nu vill ni ju ha, ni har ännu ett bidrag. Ja, fast till exempel om en barnomsorgsplats för småbarn kostar en bra bit över 100 000 kronor per år. Ingen av oss skulle ju komma på att kalla det bidrag, utan vi tycker att det är en viktig del av välfärden. Fast det har man ju för att människor ska kunna komma ut och jobba. Precis, men för den som vill göra på något annat sätt så får de en del av barnomsorgskostnaden för att själva kunna ta hand om sitt barn. Och vi tycker att det är rimligt att man ska kunna få en ersättning om man tar hand om sitt eget barn. Ja, men det gör... Som sagt, vi har ju så himla lång föräldraledighet. Är inte det här väl lyxigt? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker att det är viktigt att föräldrar själva kan bestämma. Jag tycker att det är viktigt att man tar utgångspunkt i att barn är olika. Det är också så att man bor på olika sätt runt om i Sverige. Många har väldigt långt i förskolan. Det blir väldigt långa dagar för barnen. Och det här finns en möjlighet då att hitta en lösning som passar den egna familjen. Mm. Men det här riskerar inte det att leda till att det är framförallt kvinnor som stannar hemma och att det i sin tur påverkar jämställdhetsarbetet? Jag tror så här att är det så att man är vuxen nog att få barn så är man också vuxen nog att bestämma över sin egen tillvaro. Och väljer man det så får man utgå från att man har gjort ett överlagt val. Precis som att vi utgår från att man har gjort ett överlagt val om det är så att man använder till exempel den kommunala barnomsorgen. Så att det är okej om... Det är inte om jämställdheten försämras om föräldrarna själva får bestämma. Ja, alltså jag tror att vi hamnar i ett väldigt besvärligt Sverige. Ett Sverige som jag inte vill ha om det är så att själva idén är att alla ska göra på precis samma sätt. Jag vill gärna se mångfald. Jag tycker att det är bra om det ligger någonting i de här begreppen att vi gillar olika. Att man ska kunna göra på lite olika sätt. Vi är inte stöpta i samma form. Män och kvinnor tjänar olika mycket. Ja. Är det någonting som bör ändras? Ja, absolut. Vi har dock begränsat med politiska medel. Vi kan göra en ytterligare saker när det handlar om den politiskt styrda sektorn, så att säga. För att det är inte rimligt att kvinnor för ett likvärdigt arbete ska ha mindre betalt än vad män Men har. Men ett sätt att komma åt det, menar ju väldigt många, det är att försöka få ett jämnt uttag av föräldraledigheten. Och de pappamånader som har införts, det är ju två idag, ja. De vill ni ta bort. Och Folkpartiet vill införa en tredje. Det vill inte ni. Ni vill ta bort. Varför det? Om det nu skulle kunna hjälpa att få män och kvinnors löner att komma ikapp, eller kvinnor att komma ikapp. Vi har i svensk politik den lite udda idén att politiken är till för att stödja familjerna, att stödja människor, inte att styra och ställa med människor. Och därför vill vi att makten ska ligga hos föräldrarna själva att välja. Det här ska inte vi... vid politikens sammanträdesbord avgöra. Är det viktigare än jämställdheten? Jag tror att det går att kombinera. Alltså, jag vill att kvinnor och män ska ha precis samma möjligheter. Jag tror att det är bra för mannen, kvinnan, barnet om man delar på föräldraförsäkringen och båda tar ett ansvar under barnens första år. Men därav ges jag inte som politiker rätt att detaljreglera människors liv. Utan den makten vill jag ska ligga hos föräldrarna. I helgen ska ni sätta er på Harpsund och förhandla fram ett valmanifest, en ny budget. Kommer du att ställa som absolut krav att Folkpartiet får nej på sitt krav att införa en tredje pappamånad? Vi har samarbetat nu i 10 års tid mellan Alliansens partier och vi har konsekvent undvikit att uttala oss ultimativt om olika partiers preferenser, olika partiers förslag. Jag berättar vad som är viktigt för Kristdemokraterna. Folkpartiet kommer att berätta vad som är viktigt för dem. Centern och Moderaterna på motsvarande sätt. Det här ultimativa tror jag inte är en väg till framgång. Vi har lyckats hittills att lösa varje enskilt problem som har dykt upp. Vi har regerat Sverige när solen har skinit. Men du ska försöka få Alliansen att säga nej till en tredje pappamånad. Ja, för min idé är att makten ska ligga hos föräldrarna, inte hos politikerna. Det har kommit många frågor till oss, människor som vill att vi ställer frågor till dig. Och en vanlig fråga lyder så här. Vad tänker du göra för att hjälpa oss fattigpensionärer? Dels så kan man ju säga att vi har genomfört 5 skattesänkningar för pensionärerna under de gångna åren. För en fattigpensionär, alltså garantipensionär med de lägsta pensionerna, så innebär det här att man har fått motsvarande en extra månadslön per år.
Om det kommer att finnas under den kommande mandatperioden ett utrymme för skattesänkningar så är pensionärerna de som står först i ledet för oss kristdemokrater. Mm. Blir det det då? Det kommer vi att få se. Vi lever i en situation som är svåröverblickbar med fortsatt ekonomiska bekymmer i många av våra viktigaste exportländer, och Sverige som ett litet exportberoende land är beroende av att vi får draghjälp från andra länder. Vi har klarat oss väldigt väl i det här sammanhanget, men vi ska vara försiktiga med att utfärda absoluta löften i det här sammanhanget. Men vad jag lovar är att finns det ett utrymme så är pensionärerna de som står först för vår del. Men statsministerns senaste besked är att det inte finns något sånt, eller att han säger att han ser inget sånt utrymme under hela nästa mandatperiod. Ja. Så då blir det ingen fortsatt sänkt skatt för pensionärerna. Ja, det kommer vi att få se. Alltså vi, som prognoserna idag ser ut, så kommer det vara fortsatt ett antal tuffa år framför oss. Det kan hända saker och ting som gör att det blir mer gynnsamt. Finns det ett utrymme för skattesänkningar så är pensionärerna de första för oss kristdemokrater. Men de skattesänkningar ni har genomfört hittills, det har ju framförallt varit för löntagare, jobbskatteavdraget. Det är ju de skattesänkningar som har skapat den här klyftan mellan de som jobbar och pensionärerna. Men vi har också sänkt skatten för pensionärerna. Alltså för en genomsnittlig pensionär så har man fått en skattesänkning med 850 kronor per månad. Det är ett ganska bra tillskott. De kommande åren ser väldigt bra ut för pensionärerna när det gäller uppräkning som prognoserna för närvarande ser ut. Men det här hänger ju väldigt mycket samman med hur många människor som finns i arbete. Och de skattesänkningar vi har genomfört för löntagarna gör att fler människor har kommit i arbete och gör att pensionerna förstärks. Men klyftan är ju ändå ganska stor här. Även efter era skattesänkningar för pensionärerna så kvarstår att vid en inkomst på 21 000 i månaden så betalar en pensionär 7 500 mer i skatt på ett år än en löntagare. Varför ska det vara så? Det har verkligen inget egenvärde och vi kommer att arbeta för att den klyftan ska slutas. Men jag tror att det är viktigt att man kommer ihåg hur Sverige såg ut 2006 med väsentligt färre människor i arbete. Och vi har behövt ändra på situationen genom att få fler i arbete, kunna få en bättre ekonomi, och det gör att vi har kunnat sänka skatten för pensionärerna med 16,5 miljarder under de här åren. Men du säger ju gärna att det har inget egenvärde, men det var just det som var poängen när ni argumenterade för jobbskatteavdraget, att det hade ett egenvärde att löntagarna skulle betala lägre skatt än de som inte jobbade. Ja, fast då skulle jag inte kalla det egenvärde kanske, utan ett mer uttalat värde då för att fler människor skulle komma i arbete. Ja, och vi har också kunnat sänka skatten för pensionärerna. Fem gånger för garantipensionären så är det en extra månadslön per år. Motsvarande skattesänkningar eller inkomstförstärkningar har en pensionärerna aldrig kunnat se tidigare. Vi har gjort väldigt mycket för att förbättra situationen. De är inte nöjda. Nej, många är inte nöjda. Många är tacksamma för vad vi har gjort. Men därför säger jag också att finns det ett utrymme för ytterligare skattesänkningar så är det pensionärerna igen. Under den gångna mandatperioden så har pensionärerna fått större skattesänkningar per person än vad löntagarna har fått. Nu så byter vi ämne. Det är dags för något som vi kallar för faktakollen. Du citerar Bibeln ibland. Kan hända. Hur ofta bläddrar du i den heliga skriften? Det gör jag då och då. Framförallt när jag liksom kommer på någonting som jag skulle vilja ha liksom klarhet. Hur var det nu egentligen? Och vad hette den där personen? Och så. Och sen läser jag då och då sådana ställen som jag gärna återkommer till. Mm. Det låter som att du är väl förberedd för det här. Ja, vi får se. Vi skulle testa dina bibelkunskaper lite grann. Vilket av följande uttryck är hämtat från Bibeln? Sila mygg men svälja kameler. Stor i orden, liten på jorden. Alla goda ting är tre. Det är det första om kamelerna. Rätt svar. Vet du var i Bibeln det här står? Nej, kan jag inte svara på. Matteus evangeliet. Mm. Och vilket av de här citaten är från Bibeln? Den som lever får se. Kasta inte era pärlor åt svinen. Den som tiger samtycker. Jag skulle tro att det är det andra. Vad du kan. Men nu vet du vilken del av Bibeln det kom från. Och pärlor för svinen? Mm. Ja, det handlar väl om den förlorade sonen, va? Mm. Så vilken? I vilken bok det är? Mm. Nej, det kan jag inte svara på. Samma som förut, Matteus evangeliet. Ja. Du får en ny chans. Mm. Den som sover syndar icke.
Den druckenes tal är den nyktres tankar. Den som gräver en grop faller själv där i. Det var svårare. Jag gissar på den andra där också. Det är faktiskt fel. Det ser man. Men två av tre är inte så dåligt. Eller? Nej, och rätt att vara här, det var den tredje. Den som gräver en grop faller själv där i. Det ser man. Där ser man. Ordspråksboken. Jag ska med intresse följa när de andra partiledarna får motsvarande frågor. Precis, men som kristdemokratisk partiledare är du kanske nöjd med att klara två av tre i alla fall? Ja, jag borde klara tre. Ja, får du kritik nu? Va? Får du kritik? Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Tvära kast i det här programmet. Ska ensamstående kvinnor ha rätt att bli inseminerade? Nej, vi tycker att det är fel väg att gå. För att vi tror att det bästa är att barnet har tillgång till båda sina föräldrar. Är inte en familj med en ensamstående mamma en familj? Jo. Varför ska sådana familjer inte få finnas då? Vi tror att det är bra om barn får växa upp med båda sina föräldrar. Vi tror att det är bra för barnet och för barnets trygghet. Är det en mamma och en pappa så tror jag att det är bra att man får spegla sig i både en man och en kvinna. Det är någonting som vi stryker under väldigt många gånger. Vi bekymrar oss ibland över att det är så enkönat på våra förskolor där det nästan bara är kvinnliga förskollärare. Vi tror att det här är en viktig del. Men när det gäller insemination av ensamstående så är det ju per definition så att pappan är borta ur bilden. Finns inte med överhuvudtaget under barnets uppväxt. Och det tycker vi är en utveckling som inte är bra. Sen händer det ibland förstås att föräldrar går skilda vägar eller att en förälder blir allvarligt sjuk eller avlider. Och det går förstås inte att styra över. Det kom ju ett förslag om det här i våras. De andra allianspartierna stödjer det. Det finns en bred majoritet i riksdagen för det. Hur ska du kunna stoppa det här? Jag vet inte. Genom många röster kanske. Alltså, men är det realistiskt när det verkar finnas? Nej, alltså, det tycks ju som att alla andra partier eller nästan alla partier har bestämt sig för den linjen. Men man ska veta att en röst på Kristdemokraterna innebär också att det är en röst mot den här lagstiftningen. Just för att vi tror att det är bra för varje barn. Det ska åtminstone vara något som vi eftersträvar, att man får växa upp med båda sina föräldrar. Men det finns ju många barn som aldrig har träffat sin pappa. Ja, men då är det så att det har hänt någonting eller att pappan har försvunnit ur bilden. Men det är ju inte så att det är eftersträvansvärt. Och det innebär inte att den familjen, det barnet, den föräldern är mindre värd. De betyder jättemycket för varandra och för samhället i stort. Det finns många kvinnor som längtar otroligt mycket efter barn och som har svårt att hitta en partner och få barn med. Ja. Vad känner du för dem? Ja, men utgångspunkten måste ju vara hur skapar vi det barnvänliga samhället. Barnkonventionen talar om barns rätt till sina föräldrar. Och det, i det här fallet så är det så att vi definierar bort den ena föräldern helt och hållet. Och det tycker inte vi är bästa möjliga start. Det är eftersträvansvärt att man ska ha båda sina föräldrar. Ni vill inte heller ha surrogatmödraskap, alltså där en kvinna lånar ut sin livmoder till någon annans barn. Varför är du emot det? Av ett par olika skäl. Det ena det handlar om riskerna i det här fallet. Det finns exempel internationellt, men om vi avstår från att resonera om dem och istället säger att det kan vara så att kvinnan som bär barnet ångrar sig. Det kan vara så att föräldrarna som så att säga är beställare ångrar sig. Och frågan är ju då, ska den svenska sjukvården ägna sig åt detta? Vårt svar är, vi tycker inte det. Och här uppstår ju en uppenbar risk för att det blir handel med människor. Att man alltså betalar kvinnor för att ställa sin kropp till förfogande på ett sätt som vi inte vill se. Och här har ju det uppstått på den politiska scenen då den udda kombinationen att vi och Vänsterpartiet har precis samma uppfattning. Ja, en majoritet av riksdagspartierna vill ju att det här ska utredas i alla fall. Folkpartiet till exempel säger redan ja, men ni vill inte ens att frågan ska utredas. Varför det? Det är ju så här att utredningar tillkommer nästan alltid för att man vill genomföra en åtgärd. Det finns få exempel på någonting annat, utan man har en idé och så måste man ha ett underlag för att kunna fatta beslutet, och utredningen är det underlaget. Vi vill inte ha det underlaget för vi vill inte fatta det beslutet. Du talar om handel eller risk för handel tidigare, men den svenska modellen skulle ju vara ett så kallat altruistiskt surrogatmödraskap där pengar inte är inblandade. Vad är det för fel på det?
att risken är betydande att det ändå kommer in pengar. Alltså i Storbritannien som har ett sådant system och som har prövat det, så visar det sig att en sån handel ändå uppkommer och att den ökar i när man så att säga har legitimerat den typen av surrogatmödraskap. Men tänk dig till exempel en kvinna som inte kan bli gravid och som har en syster som erbjuder sig att bära och föda det här barnet och får då systerns ägg implanterat. Kan man inte se det som en kärlekshandling? Jo, det tycker jag absolut. Men lika fullt så är det så att det finns betydande risker och komplikationer med detta. Och därför säger vi att vi tycker inte att vi ska möjliggöra detta i Sverige. Men om man skulle tillåta det altruistiska då, där pengar inte är inblandat, kan du inte tänka dig då att det du befarar mest, att den kommersiella delen, att det kan minska då, i alla fall från svenskt håll, eftersom det idag reser ut par till USA eller Indien och arrangerar det här för pengar. Precis, men det var det jag försökte beskriva om Storbritannien, att det är så att skapar man en sån lagstiftning, då blir det snarare så att den utvecklingen accelererar, så att det blir mer av den här typen av utnyttjande av personer som befinner sig i ett uppenbart ekonomiskt underläge. Okay. Och med det får vi sätta punkt för den här utfrågningen. Vi tackar Göran Hägglund för den här timmen. Ja, och på torsdag i övermorgon då är det statsministern och moderatledaren Fredrik Reinfeldt som sitter här med Mats och mig, och vi börjar precis som ikväll klockan 20. Nu blir det kommentarer, analyser och debatt om den intervju ni nyss har sett. Varsågod, Andy Pops. Tack så mycket, Mats och Anna. Göran Hägglund fotograferar sig efter den första av 8 partiledarutfrågningar. Om en liten stund tar han plats här i valstudion för att ge sin första kommentar till hur han upplevde den här knappa timmen som vi har varit med om. En första analys, det ska ni få redan nu utav SVTs politiska reporter Elisabeth Marmorstein. Hur tyckte du att Göran Hägglund klarade sig? Alltså Göran Hägglund är ju en erfaren och rutinerad politiker, och det märks ju i såna här sammanhang. Han gör inga stora klavertramp och han har svar på de flesta frågor som ställs, så på det sätt så klarade han ju sig. Sen har han en nedtonad och resonerande stil här, vilket då är lättare att ha i en utfrågning än vad det är till exempel i en partiledardebatt. Mm. Vad var mest intressant? Jag tycker det är intressant att han plockade upp tråden här från Fredrik Reinfeldts tal i lördags och pratade om flyktingmottagandet, och att han faktiskt säger att det är okej med Kristdemokraterna att ta pengar från biståndet till migration. Det var intressant, men det var flera saker som var intressanta. Var det någon del i den här utfrågningen som var så stark eller så överraskande att det kan komma att påverka valresultatet för Kristdemokraterna? Alltså jag tror inte att någon enskild utfrågning så kan avgöra ett val. Men det är klart, alltså han får ju en möjlighet att utveckla Kristdemokraternas särart vad gäller familjepolitiken och jämställdheten och så vidare. Så på det sättet så det är klart man får veta mer om vad Kristdemokraterna står för. Mm. Var det något som var överraskande, någonting nytt ifrån Kristdemokraterna och Göran Hägglund? Ja, jag tycker nog väldigt mycket var ganska förväntat av det han sa. Men han fick ju verkligen utrymme att berätta om varför han tycker att väljarna så att säga ska rösta på Kristdemokraterna. Mm. Mm. Tack så mycket, Elisabeth. Mer analys blir i Aktuellt om en liten stund. Och mera härifrån valstudion, givetvis, där Göran Hägglund strax är på väg hit för att ge sin kommentar till där. Katarina, när vi stod och pratade, småviskade under utfrågningen, så tyckte du att Göran Hägglund var lite defensiv i den här utfrågningen? Ja, vad tänkte du på? Jag håller med om det här. Fanns utrymme för de här principresonemangen väldigt intressant, men jag tror han hade kunnat vara ännu mer som i den här tydligheten som efterlyses då från kristdemokratiskt håll. Men att när det gäller dygder, när jobbskatteavdraget kom upp, alltså i valmanifestet och även i retoriken lyfte man fram betydelsen av dygder, och det hade han kunnat lyfta fram tydligare, tycker jag, där. Mm. Göran Hägglund ska alldeles strax få förklara och berätta hur han har känt och tänkt under den här knappa timmen. Du hinner ta ett glas med vatten om du vill, Göran. Och pusta en sekund så ska vi alldeles strax lämna SVT 1. Innan det bara, hur upplevde du den här utfrågningen? Jag tycker att det var ganska bra. En stor variation i ämnen, vilket jag tror tittarna uppskattar. Och ändå så var det tillräcklig längd så att säga i varje sjok för att man skulle kunna beta av det ganska ordentligt i alla fall. Så att jag tycker att det var nog ett hyggligt tempo och
och många frågor som hann belysas. Mm. Du får gärna stå kvar så ska du få svara på ytterligare några frågor som har kommit in från tittarna. Och vi ska resonera också runt den här utfrågningen. På torsdag är det dags igen. Då handlar det om Fredrik Reinfeldt, moderatledaren, statsministern. Det startar 19.30 valstudion på svt.se och sen utfrågningen och valstudion i tv klockan 19.50. Vi fortsätter alltså om bara några sekunder på svt.se, så var gärna med oss där och lyssna mera till Göran Hägglund. Tack för att ni har tittat. Då fortsätter vi med valstudion på svt.se. Alltså, Göran, din timme, knappa timme, är över. Hur tyckte du att den var? En timme är väldigt kort, känns det som, när man sitter där ändå. Och sen är det nästan i efterhand svårt att komma ihåg alla ämnen som vi har betat av. Men jag tycker att det var en ganska bra bredd på frågorna. En del frågor som jag kanske hade kunnat räkna ut att det här kommer upp. En del frågor som inte var lika självklara. Till exempel bostadspolitiken, som jag är glad över att vi fick diskutera. Mm. Den är ju faktiskt en fråga som har engagerat väldigt många. Mm. Då hettade det till på sociala medier. Mm. Det är ju där vi följer för att se en väldigt snabb reaktion på vad man tycker om en utfrågning. Vi lyssnar på ett klipp ifrån just den delen av utfrågningen som handlade alltså om bostadsbristen och bostadsbyggandet. Varför har det tagit så lång tid? Ni kristdemokraterna har ju ansvar för bostadsfrågorna i regeringen. Varför tar det så lång tid innan det händer något? Därför att det är sega processer att ändra lagstiftning. Ja, men det handlar om 8 år. Ja, och det är fortsatt sega processer. Vi har ju tagit väldigt många olika steg. En del av det här handlar om planer, och ni vet väl, men det är bra att säga det ändå, att vi, när regeringen fattar beslut, så måste vi ha ett underlag. Och ett underlag, det här kräver grundlagen för att kunna fatta beslut. Och då har vi ett bra underlag, alltså kloka tankar bakom, och sen fattas beslutet och sen tar det tag innan det genomförs. Så det kommer dö många år innan det händer något? Nej, det händer allt mer. Vi såg redan förra året kraftig ökning av byggandet, och det har fortsatt att öka i år. Men vi kommer att behöva ytterligare åtgärder, och vi har presenterat många goda förslag som innebär att det ökar. Och många reagerar där, Göran, på att det är en fråga som engagerar många, men där man tycker att det tar som väldigt tid. Ja, så är det. Och det är 8 år vid makten. Ja, men varför har det inte hänt mer då? Ja, alltså det har hänt väldigt mycket. Men vi ska också komma ihåg att när vi i vårt land drabbas av den allvarliga ekonomiska krisen sedan 30-talet, så är det klart att då tvekar investerare. Alltså de som ska stå för fiolerna i det här sammanhanget. De vill se vart kommer det här att bära hän innan man tar besluten. Och en hel del planer sköt man på helt enkelt i det läget. Men det är så att vi har fattat en oändlig massa beslut som underlättar för byggande, skyndar på processer, underlättar förutsägbarheten för de som ska investera. Vi har jagat på kommunerna på nästan varje idé som vi kan komma på för att underlätta byggandet. Men staten bygger inte, men vi ska se till så att det byggs. Och allt det där tar tid. Hur ska de då som är utan bostad i nuläget göra? De som inte ens kan studera där de vill för att det finns ingenstans att bo? Ja, alltså jag vet ju att det är ett bekymmer för många människor, och vi jobbar ju på det här hela tiden och tar fram nya beslut som ska kunna korta tider. Att standardisera, att minska en del av kraven som gör det dyrare eller tar längre tid att bygga. Att jaga på kommunerna när det gäller mark. När det handlar om att förändra processer, överklagande, rätt och annat som är väldigt omständigt i Sverige. Det här ska göra att vi kan bygga fler bostäder, fler ska kunna komma till ett eget boende snabbare. Du säger att det här var en av de frågorna som var lite oväntad för dig. När du förbereder dig för en sån här utfrågning, hur går det till? Hur gör du? Dels så försöker jag ringa in områden som jag tror kommer att komma upp, och det skriver jag upp helt enkelt i min telefon. Det här kan dyka upp, och det kan jag fundera på under en flygresa, en tågresa, en bilresa eller komma på någonting sånt här. Det här borde jag tänka igenom. Och sen kan det vara att jag ber medarbetare att ta fram ett bra underlag. Vad borde ingå i ett svar här? Och en del är att läsa på, till exempel, vad skrev vi i vårt valmanifest? Vad kan de tänkas fråga om?
Med tanke på att det har under en ganska lång tid varit dåliga opinionssiffror för er och att valet närmar sig, hur pressande är det att gå in i en sån här utfrågning då med den vetskapen? Jag tror att det är på ungefär samma sätt för alla. Alltså, alla känner nog så här att det handlar inte bara om hur jag lyckas. Jag bär också ansvaret gentemot alla partiarbetare som gör fantastiskt arbete varje dag där ute runt om i landet. De skulle bli besvikna om jag trampar igenom. De blir glada om det går bra. Och jag är den yttersta företrädaren för Kristdemokraterna och mycket hänger på att jag gör bra i det här sammanhanget. Så att man känner en press på det viset och blir koncentrerad så. Mm. Och pressen är inte över för jobbet fortsätter. Bland annat ikväll, ja. Karlavagnen i Karlavagnen och sen är det God morgon Sverige, morgon bitti. Ja. Just det. Mm. Och har ni fler frågor till Göran Hägglund så går det bra att ringa in telefonväkteri imorgon. Alltså God morgon Sverige, start 7.15. Ni kan också skriva era frågor under hashtag din röst. Jag vet att du vill vidare, Göran. Det har annat att göra också så är det. Den här kvällen. Så är det. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket. Valstudion fortsätter. Vi ska prata om det som vi har lyssnat till. Katarina, vad är dina starkaste intryck från det? Ja, det är lite olika. Jag tycker det var just intressant det som Marmorstein pekade på den här. Så utrymmet för mer principdiskussioner som var spännande. Och inte bara Hägglund fick utrymme att utveckla det här. Om jag fängar fast vid bostadsfrågan, så om jag var partiledare så är det en sån som jag skulle få en hjärtklappning om den kom upp. Jag blir överraskad här. För det vi talade om det här, vad betyder en sån här, den här typen av situation? Och det är sällan man kan peka på någon betydelse. Men det finns ett känt exempel som man brukar tolka som att det hade betydelse. Och det var inför kommunvalet 1966. Mm. När Tage Erlander fick frågan, vilket råd skulle du ge till ett ungt par? Ställde i bostadskön. Så det var klokt av Göran Hägglund att inte ge det rådet. Mm. Jag tänkte också att han klarade sig väldigt mycket bättre än Tage Erlander. Ja. Satt där och hummade och mumlade och så sa han att jag ställer sig i bostadskö. Ja, jag tycker att det är intressant som kommunpolitiker att lyssna till en partiledare och en minister som har extremt mycket makt, men det är ändå väldigt mycket av de frågorna som till exempel rör barnomsorg, äldreomsorg, sjukvård och bostadsfrågorna som beslutas ute i kommunerna och landstingen. Och det visar på komplexiteten i vallöften på nationell nivå som behöver verkställas på kommunal nivå. Och bostadsbyggandet är ju ett sånt där det har hänt mycket på nationell nivå där många kommuner sitter och bromsar. Blir det maktskifte i Uppsala så kommer i runda slängar 10 000 bostäder att stoppas för att man har olika syn på var och när det ska byggas i kommunerna. Mm. Och det där var ju ett problem i första frågan om sjukvården, där man verkligen försökte sätta åt honom. Du sa faktiskt att en röst på Kristdemokraterna är en röst för fler vårdplatser, det har blivit färre. Mm. Och det är klart att det kan man ju säga att han var ju medveten redan när han sa så, som han gjorde förra vändan, att det här faktiskt inte ligger i, det är inte staten som styr antalet vårdplatser i landet. Så att ja, det är inte lätt. Det där tycker jag var något som man slås av flera gånger också och måste vara en knepig situation att vara i den sitsen som Göran Hägglund är. Man har en vision vad man vill göra, man vill lova saker men har samtidigt inte den makten att man själv sen kan välja att genomföra allting som man pratar om. Och till min överraskning fick vi inte egen majoritet som jag tror han är. Nej, det var väl där glimtade väl humorn fram då. Man är ju del i en koalitionsregering och där är det ju samtidigt är det ju knepigt förstå. Det tycker jag är bra det här att det var en hel del som var tillbakablickande också och det är en form av ansvarsutkrävande kan man säga. Men det här har ni sagt att ni skulle göra, hur gjorde ni? Och hur ställer han sig till det? Och där så blir det knepigt då förstås att när det är dessutom frågor där han är ansvarig, där hans parti har ansvarat för vissa frågor, sjukvården till exempel. Och samtidigt ska man komma ihåg att då han, utöver det här organisatoriska då, så finns det också det här med koalitionsregerandet som har sina sidor, minst sagt. En fråga i den här utfrågningen som engagerade både er där hemma och Göran Hägglund, det var flyktingfrågan där han ju fick ta ställning till hur statsminister Reinfeldt uttalade sig häromdagen. En sak som Sverigedemokraterna sa som gjorde mig upprörd, där man sa att det här är en julklapp till Sverigedemokraterna. Alltså här genomgår människor i Syrien och Irak, eller med om den värsta tragedin jag har sett på många, många år. De mest vedervärdiga bilderna har spelats upp där människor förlorar huvudet och människor drivs undan. Julklappen bestod väl i att statsministern kopplar flyktingmottagandet till kostnaden? Ja, men hur kan man resonera på det sättet?
Men vad, tycker du om att statsministern gjorde den kopplingen mellan flyktingmottagandet och kostnaden? Att det betyder att man, regeringen inte anser sig kunna satsa eller sjösätta reformer på grund av de här kostnaderna? Vad statsministern gjorde var att han beskrev en realitet. I det korta perspektivet så är det så att det här innebär en kostnad för Sverige. Men i ett längre perspektiv så bidrar det här till att göra Sverige till ett rikare land. Den här öppenheten har varit betydelsefull för vårt land under alla år och har gjort att vi har fått nya intryck. Nya men du har inget problem med att man talar om flyktingmottagande samtidigt som man talar om pengarna? Nej, men alltså, vi måste ju konstatera att det här får effekter. Kommer det många människor så är det klart att det får ekonomiska effekter. Hur tror du, Katarina, att väljarna reagerar på Göran Hägglunds sätt att hantera den här frågan? Ja, alltså det här är ju svårt. Det är ju mänskliga tragedier det här, så att det känns väldigt krasst. Men om man nu ska tänka då på väljarnivån här och att Kristdemokraterna riktar sig till äldre väljargrupper, så finns det ju ett annat parti som också gör det, Sverigedemokraterna. Och där är ju en milsvid skillnad. Alltså det finns ju de vill ju också profilera som ett värdekonservativt parti. Men i den här delen så är det ju en enorm skillnad mellan dessa två partier. Mm. Och det är klart att det finns ju i gruppen pensionärer då personer förstås, väljare som är kritiska till den flyktingpolitik som Sverige bedriver och som kanske då lockas av Sverigedemokraterna snarare än Kristdemokraterna här. Så det här är ju som tydligt skulle jag säga den del då värderingsdrivet mer än strategiskt i den här delen. För politik handlar ju både om ideologi och strategi. Ibland sammanfaller de, och här är det väl, hade det kanske varit mer strategiskt att inte vara så tydlig i den här delen, eftersom man vill vinna äldre väljare som ibland då har en annan uppfattning. Tror du att det här kan till och med skrämma bort väljare från partiet? Jag ska inte... Nej, det är vanskligt att säga. Men det är ändå, det är uppenbart att här finns det en målkonflikt mellan ideologi, vad som är ideologiskt och vad som i vissa delar är strategiskt. Men talar vi om kärnväljarna, den kristna gruppen, då tror jag att de ligger väldigt nära det. Och också den glöd, för det här var det, kände jag, det här var när han verkligen tände till. Alltså här fanns det ett patos i hans engagemang, och det tror jag delas av väldigt många av kärnväljarna. De hade blivit besvikna om han hade backat tillbaka på den här punkten. Så det där är också en avvägning naturligtvis. De som tycker att Sverigedemokraterna i huvudsak har rätt när det gäller flyktingmottagande, de vinner inte Göran Hägglund, vad han än säger, skulle jag säga. Därför att det ligger för långt ifrån grundtänket i kristdemokratin. Elisabeth, du har ju efterlyst mer tal om de kristna värderingarna från Göran Hägglunds sida. Fick du det ikväll? Nej, inte uttalat då. Det mest uttalade var väl att han ändå klarade 2 av 3 bibelcitat. Det var väl bra. Men som alltså, inte har någonting med politik att göra. Vad är kristna värderingar? Ja, vad är kristna värderingar? Om du efterlyser det. Nej, men alltså den tydlighet. Jag menar att här kommer de till... I just den här frågan så var det väldigt tydligt. Han behöver inte säga att det här säger jag därför att det här är den kristna medlidandet med den som har det svårt. Det står i Bibeln att vi ska behandla invandraren i vårt land som en av er själva, därför att ni har själv varit invandrare i Egypten som det står i Moseböckerna och sådär. Det behöver han ju inte säga, för det här är så tydligt, här lyser det igenom så tydligt, den medmänskligheten, och då får det kosta. Och det tror jag tilltal. Där så att säga, ser även de mest inbitna kärnväljarna, de som är mest kritiska till att Kristdemokraterna talar för lite om krist. I en sån här fråga ser de det. Det är svårare när det handlar om bostadspolitik, det är svårare i en del andra frågor, men i den här frågan så ser man det. Jag tror det stämmer när det gäller just när kristna är så kärnväljare gruppen då, men däremot när det gäller pensionärer som är större vidare grupp som är utöver då kärnan. Så. Och det finns ju en stora kärnan i kristdemokratin som ideologi och inte som en trosåskådning. Handlar ju just om att samhället ska byggas underifrån och upp, och det var han ju väldigt tydlig med vad gäller familjefrågorna till exempel, men också att vi inte har ett ansvar enbart för våra egna handlingar, utan vi har också ett ansvar för våra medmänniskor. Och det blev väldigt tydligt i den här diskussionen om just flyktingmottagandet. Men jag tycker att det är bra, och jag tror att det är många väljare som blir glada över att man faktiskt vågar säga att ja, flyktingmottagandet kostar. Mm. Vi ska ha ett generöst flyktingmottagande, men ja, det kostar. En god äldreomsorg av hög kvalitet kostar också. Mm. Men jag är inte äldrerist bara för att jag konstaterar det. Tvärtom, då ser jag det och kan politiskt ta ansvar för den kostnaden också. Och man ser ännu mer vikten av att det inte ska ta så många år att som flykting, om man får permanent uppehållstillstånd eller medborgarskap, ta så lång tid att komma in i samhället och komma i arbete. Det finns ett viktigt arbete att göra fortfarande som inte har lyckats tillräckligt bra än. Det här är ju samtidigt, alltså det här är ju Reinfeldts tal i söndags så intressant då, alltså det här med att, för det har ju funnits en ovilja att tala om kostnader just. Där har ju Sverigedemokraterna varit mer ensamma då, så att det, möjligen har det ju skett en förändring här nu, vi får se.
När det just gäller äldreomsorg så var det ju inga frågor om det. Alltså det enda som handlade om äldre var pengafrågan. Och det tycker jag var lite tråkigt. Jag tycker för Göran skull så att säga. Att han inte fick chans att presentera de förslagen och tala om detta också. För jag tror också, visst, för väldigt många pensionärer är det viktigt vad man får i plånboken. Men för väldigt många som ser ändå en framtid där man kan tänka sig att man kommer att vara i stort behov av vård och omsorg. Man kanske... Det finns många unga pensionärer som har gamla föräldrar som de måste stötta på olika sätt och så vidare därför att inte vården räcker till. Det hade varit, ja, den frågan kom inte alls fram. Det engagerar ju väldigt många. Ja. Och det är också ett område där Kristdemokraterna har lyckats väldigt väl. Om man jämför nu den svenska äldreomsorgen med andra jämförbara länder så ligger vi i absoluta topp. Det finns mycket kvar att göra i Sverige men vi har lyckats väldigt väl jämfört med andra jämförbara länder. Så på det viset var det synd också. Och det här med valfriheten, alltså att LOT ska införas i alla kommuner och så vidare. Vad tycker du då om Görans sätt att hantera utfrågningen då? Om det här är en fråga som ni båda tycker att det här borde man ha pratat mer om. Skulle han ha försökt, när man är inne och tassar på det området, försökt ha mer eget initiativ och föra in på ämnen som han vill få fram? Jag skulle säga att det här må vara nästan en hel timme, men det är ett väldigt styrt forum och jag tror inte att utfrågarna skulle bli så glada om han försökte sig på det. Jag var väldigt glad över att det blev en väldigt tydlig markering mot de andra så kallade liberala partierna i alliansen, våra allianskamrater, att menar man på allvar att kvinnan ska ha rätt att bestämma över sitt eget liv, sitt eget arbetsliv, ha en stark roll i familjen där man är jämbördig med sin partner, då måste det vara möjligt för mig som kvinna att bestämma själv hur jag vill ta ut min föräldraledighet. Och där fick ju principdiskussionen väldigt stort utrymme och där tog han sig stort utrymme och det tyckte jag var viktigt. Vi lyssnar lite till den biten som handlade om den tredje pappamånaden tror jag det var och just biten om föräldraledigheten. Är det så att man är vuxen nog att få barn så är man också vuxen nog att bestämma över sin egen tillvaro. Och väljer man det så får man utgå från att man har gjort ett överlagt val. Precis som att vi utgår från att man har gjort ett överlagt val om det är så att man använder till exempel den kommunala barnomsorgen. Så att det är okej om det inte, om jämställdheten försämras om föräldrarna själva får bestämma? Ja, alltså jag tror att vi hamnar i ett väldigt besvärligt Sverige. Ett Sverige som jag inte vill ha om det är så att själva idén är att alla ska göra på precis samma sätt. Jag vill gärna se mångfald. Jag tycker att det är bra om det ligger någonting i de här begreppen att vi gillar olika. Att man ska kunna göra på lite olika sätt. För vi är inte stöpta i samma form. Säger du Katarina om det? Ja, men jag tycker också, jag håller med om det. Intressant, det här tycker jag exempel på det här med de här principdiskussionerna. Även när det gäller surrogatmödraskap. Där det ju alltid går när man vill lagstifta eller begränsa på något vis rätten. Så får det alltid att hitta ömmande fall, vilket tog fram här också då. Och där han ändå höll fast vid sin linje. Och det är möjligen då den här ökade tydligheten ett uttryck för det. Man ser här. Så att, men jag uppskattar det, den formen där att det faktiskt finns ett utrymme att utveckla sina resonemang. Och det tycker jag han... Det var ju en ganska provokativ ingång till detta med familjepolitiken. Alltså, man ställer jobb, fler i arbete, men ni vill ju ge mer pengar så att föräldrarna kan vara hemma längre med barnen. Hur får ni, jag tyckte han klarade den, om man så vill, provokationen ganska bra. Och sen kopplar man det till jämställdhet. Alltså frågorna behandlades ihop på ett sätt som inte är helt enkelt, tänker jag, att hantera. Jag tänkte ett annat exempel på det också, det här med de fattigpensionärerna. Så i alla fall försökte han där driva hem att men det här som vi pekar på tidigare med jobbskatteavdraget som då ökar klyftorna, det är då en nödvändig politik för att minska klyftorna i det avseendet. Så det är en svår pedagogik det där. Men där försökte han ändå på den typen av resonemang. Och ta det utrymmet. Ja. När det gäller just det här med tredje pappamånaden och att man går till val med ett önskemål som man dessutom måste anpassas kanske till allianskamraterna. Hur ser du på den biten i politiken? Ja, jag gör ju den själv varje år i kommunpolitiken. Och det är så det är. Och det är oerhört svårt. Det är därför det är svårt att bilda koalitioner. Men det är därför det är också så unikt att det har lyckats så bra i 8 år. Men det finns ju bara en sak att göra. Och det är berätta för väljarna vart vi står någonstans. Och i den här frågan vad gäller just föräldraledigheten så tycker jag att det blir väldigt tydligt att Kristdemokraterna har någonting
unikt när man till och med får påpeka för en utfrågare att det är inte bara arbetslinjen som är A och O här i livet. Att, men oj då, finns det inte en risk för att människor inte går tillbaka efter en graviditet tillräckligt snabbt i arbetslivet? Jo, det, arbetslinjen är viktig, men det finns mer till livet. Och om vi nu ändå ska jobba till vi är 75 så kanske det kan vara bra om det finns möjlighet, om man vill, att ta lite mer tid med barnen hemma när de är små. Och att föräldrarna själva ska bestämma det, oavsett kön. Det ska inte politiker bestämma. Är det en fara för alliansen att det blir en dragkamp om det här tredje pappamånaden mellan Folkpartiet och Kristdemokraterna? Alltså det kommer ju visa sig vad det står i valmanifestet ganska snart antagligen. Så då får vi se vem. Alltså det måste ju rimligen handla om ett ge och ta. Antar att Göran Hägglund får igenom önskemålet om att titta på ett förstatligande av sjukvården, då kanske han får släppa detta. Det vet vi ju inte, det får vi se. Det facit kommer ganska snabbt. Och så påminna om att det är ju ändå olika partier det här, så att men de måste ju ha det olika. Och att ett valresultat den 14 september absolut har betydelse för dynamiken i en koalition med fyra partier. Tycker man att det här är viktigt? Tycker man att jämställdhet inte handlar om att sätta kön och grupper mot varandra, utan ge alla människor, oavsett kön, samma möjligheter att göra egna livsval och kunna få stå för dem själva utan politiker detaljstyre, då får man göra sin röst hörd. Och det finns ju exempel på att Kristdemokraterna faktiskt har fått igenom idéer som de har varit ganska ensamma om genom att hamra på den spiken. Jag tänker till exempel på skatteavdraget för ideella gåvor som man nu vill utöka. Det kom ju inte omedelbart. Det var ju en idé som man hade ganska länge. Och fem skattesänkningar för pensionärerna. Ja, ja. Det har inte varit helt lätt med Anders Borg heller. Nej. Bra. Tack så mycket för att ni kom hit ikväll. Göran Hägglund har faktiskt inte lämnat studion ännu. Han står fortfarande och svarar på övrig pressfrågor om utfrågningen. Och så där kommer det fortsätta i 25 dagar till innan vi vet hur det går i valet. Den 14 september är alltså dags. Valstudion är tillbaka igen på torsdag 19.30 i svt.se. Då börjar vi 19.30 alltså. Och då handlar det om Fredrik Reinfeldt, moderatledaren, statsministern, som är den som ska frågas ut med start klockan 19.50 i SVT1 och valstudion. De börjar alltså 20 minuter dessförinnan. Göran Hägglund svarar på frågor där, sen går han till Karlavagnen och svarar på frågor där, och sen går Morgon Sverige imorgon bitti 7.15. Så vill ni höra mera från Göran Hägglund, då är det God Morgon Sverige som gäller. Ni kan ställa era frågor där via telefonväkteri eller via hashtaggen Din Röst. Tack så mycket för att ni har varit med oss ikväll. Vi ses igen.